Klockan nu 20 minuter över 8. Och vi får börja hända parsten av landsfonden här i Sambandsflöschen i Klaksvik. Första roare Per Bensen, som stor i Nemlia. Han får säga sin fra kvatelösning till hälso- och röktaröke och hur man får en trygga och vilja tillvaro i egna hem. Jag tänker att du selv presenterer din virksomhed, Per. Okay, tak for det. Goddag. Og undskyld, at mit færøsk ikke er blevet godt nok endnu. Jeg stadigvæk må snakke på dansk efter 6 måneder på de her pragtfulde øer. Tak for indbydelsen. Tak for, at I vil komme og høre på mig. Og på det, der sker inden for ældre og pleje. Og hvordan teknologi kan hjælpe ældre mennesker at få et bedre liv hjemme længere. Jeg er ud af en lægefamilie og en helsefamilie. Mine 4 generationer har været med til at bygge danske helsevæsen op til forskellige afdelinger af det. Om det har været amtssundhedsplejerske, eller om det har været overlæge, eller om det har været professor i almen medicin. Og hele min familie, de er i helsevæsenet. Jeg er det sorte får, der ikke gik ind i helsevæsenet. Og jeg sagde altid, at det gør jeg senere. Og jeg har været i digitalisering nu i over 25 år. Jeg har arbejdet for virksomheder som Microsoft, jeg har arbejdet for virksomheder som AOL, og jeg har arbejdet for DHL. Og jeg laver digitaliseringsprocesser over for virksomheder for at hjælpe til at gøre livet et bedre liv for os alle mennesker. Jeg sætter mennesket i centrum, ikke teknologien. Lige nu, på verdensplan. Højre, sådan der. Er det bedre? Bedre, okay. Lige nu, tak for det. Lige nu, så sker der noget på verdensplan, som kommer til at påvirke os alle sammen. Der er 3 store ting i den tyske valgkamp i øjeblikket, og I ved, at i morgen er jo kæmpe valgdag i Tyskland. Jeg bor i Tyskland. Jeg arbejder for et færøsk firma. Det har sine skatteulemper. Det er en anden side af sagen. Det vil vi ikke snakke om i dag, men jeg kan godt sige, at det må I godt lige lave om på. Men det jeg har, det vi ser i Tyskland i øjeblikket, det er, at det 3. største tema, som man går til valg på, og partierne bliver valgt på, det er pleje og ældreomsorg. 40.000 plejer mangler i Tyskland i dag. Om 5 år er det 120.000. Det kan ikke importeres. Det er ligegyldigt, hvordan venner drejer det. Vi importerer i Tyskland i dag fra Mexico, Vietnam, Malaysia. Det tager omkring 18 måneder for mænd i EU. Og så tager det cirka 6 måneder for dem lært tysk. Det er ikke holdbart. Verden dobler sig inden for de næste 20 år. Dobler vi det, der hedder den silver tsunami på godt dansk. Det vil sige den grå bølge. Har mange kære navne. I over 30 år har demografer snakket om tsunami. Og en tsunami er for så vidt også det rigtige. Det kender I jo bedre end os. Når en tsunami kommer, så trækker den først alt vandet væk. Og så er der mere strand. Gud, vi har mere plads til at solbade på. Vi har mere plads til alle de andre ting. Men ude i horisonten kommer bølgen. Og den kommer rigtig hårdt. Og når den kommer, og det er den kommet, og det med jer, der læser Berlingeren, så en Berlings artikel her i weekenden, sidste weekend, den er også i Danmark, den er i Tyskland, den er også her hos jer. Den her graf her, den viser 2020 i Tyskland, at nu er der mere mennesker, der er over 65, end der er under 30. Japan har gået igennem det her. 28% af befolkningen over 65. Der er ingen vej tilbage. Det er ikke for at være skræmmende, men det er realiteten. Det er også den gruppe, der pludselig kommer til at sidde på meget mere indkøbskraft end før. Under pandemien så er 30% af alle iPhones og iPads, de er købt af 65 plus årgangen. De køber teknologi som aldrig før. De har en købekraft, som ingen andre har set før. Inden for næste 10 år i USA kommer det, der hedder de 65 plus, til at sidde på 7,6 trilliarder dollars købekraft. Samtidig med, så har vi færre plejere, og vi kan ikke tage os af de ældre. Og det er sgu de mennesker, der har bygget det samfund, vi bor i. Og så behandler vi dem på en måde, når de så kommer i deres otium, der er under lavformat. Nogle af jer så TV2's tv-dokumentarfilm. Om bare det er en tiendedel er rigtigt, så er det forfærdeligt. Men vi har været her før som menneskeheden. Vi har været her mange gange før. Hvis vi går tilbage til 1798, så var der en økonom,
i England, der kiggede på tallene og sagde, hov, befolkningstilvæksten, den går sådan her. Men ressourcerne kommer til at gå sådan her. Og det vil sige, at de fattige har ikke råd til at købe mad, og det er kun de rige, der kan købe, og det vil sige, at de får en dødelighed, der er rigtig høj. Det hedder Malthus-teorien. Det viser han jo ikke ret. Det viste jo så vores danske Esther Boserup i 60'erne, at hun ikke er ret. Og hvorfor havde han ikke ret? Fordi teknologien hjalp pludselig også ressourcerne til at blive bygget hurtigere. Så i dag producerer vi mere mad i Europa, end vi har brug for. Men det samme kan vi også gøre inden for plejen. Og vi ser det gang på gang, at alle teknologier, det er ligegyldigt om det er de første jernbaner, radioen, tv, internettet, mobiltelefonen. De er jo hurtigere til at lave forandringer og vokser hurtigere. Jeg har arbejdet for tech-virksomheder i over 25 år. Og vi venter jo selvfølgelig ikke på, at kunderne omstiller sig til det. Vi gør det muligt. Og så kommer kunderne, og så kommer også forretningsmodellerne, og så kommer den politiske vilje til at lave den forandring, der skal til, for at bruge teknologien til noget positivt. Det er law of disruption, hedder den på godt engelsk, som sagt, men det er virkelig forandringens lov. Og det er stort set alle teknologier. I kan gøre det også i fiskeindustrien. I ser, at teknologierne bliver adapteret hurtigere, end vi kan lave lovgivning. Og det er naturligt, og det er også okay. Men vi skal gøre ligesom japansk kampsport, hvor man tager opponentens kraft og vender den til noget positivt. Teknologi er ikke nødvendigvis dårligt. Det kan sagtens blive brugt på mange dårlige måder. Selv i 30'erne blev radioen brugt til noget dårligt. I dag er der ikke nogen, der vil tænke på radioen som noget ondt. Men det var propagandamaskinen i 30'erne, der gjorde nogen til en ret store magtindhaver. Alle brancher er i gang med en kæmpe transformation digitalt. Jeg har arbejdet i mediebranchen, jeg har arbejdet i softwarebranchen, jeg har arbejdet i logistikbranchen, og nu står vi over for en af de allerstørste, og det er helsebranchen, og vi har set det selvfølgelig på grund af pandemien, men hele pleje- og sundhedssektoren bliver fundamentalt ændret de næste 10 år. Nogle er længere fremme, nogle er længere bagefter, men det bliver sådan, at vi kommer til at se, og det der sker, når vi laver digitalisering, det er jo, at vi ændrer arbejdsprocesserne. Det er ikke bare at tage en ny teknologi og tage den til sig. Jeg går rundt med en ring, der måler alt på mig. Den måler min temperatur, min skridt, den måler mine sovevaner, den måler det hele. Bruger den til noget? Ja, absolut. Hjælper den med noget? Ja, absolut. Den kan faktisk også forudse, at jeg får covid. Det tester vi i øjeblikket. Det er et firma, der har lavet det, ikke? Alle NBA-spillere i USA har den på, for at se, om der er tid. Jeg havde faktisk covid. Det er ikke sjovt. Så jeg vil ikke anbefale det. Men jeg kunne se, at temperaturen gik op i min krop, dage før jeg egentlig blev konstateret. Det kunne jeg via ringen. Det samme kommer til at ske her i sundhedssektoren. Vi kommer til at få flere og flere ting, som begynder at gøre en forskel. Når man kigger på teknologi i plejesektoren, så skal man huske, hvem er det egentlig, vi kigger efter? Hvad er det for nogle problemstillinger, nogle behov, vi løser? Hos de ældre er det behovet for ikke at være alene. Ikke at være bange for, at der sker noget, og ikke komme i kontakt med sin familie eller pårørende, når der sker noget. Fjerne angsten. Ældre mennesker i dag er der mange, der går med en panikknap. Min nabo, hun går også med en panikknap, men hver eneste gang hun går ud og køber ind, så lægger hun den i tasken, for der er ikke nogen ude i indkøbningscenter, der skal vide, at hun er gammel. Og når den ligger i tasken, så bliver den også trykket på, og jeg får også tit sådan pludselig, hallo, og jeg er nummer 3 på hendes liste. Og nu er min nabo, fru Genscher, så jeg ringer jo til hende og hører, om hun har det godt. Det har hun heldigvis. Men hun har lige lagt den i lommen igen. Inden for arbejdsmiljøet. I Danmark, der mangler der også arbejde. 30% af alle sosu-pladserne står tomme. De bliver aldrig besat. En femtedel af dem, der arbejder i plejesektoren, de er ufaglærte. De har ikke udlært i den sektor. Det samme kommer til at ske i andre lande. Det sker allerede i dag. En plejehjemsplads i Tyskland koster omkring 100 euro i døgnet. Heroppe er I oppe på 2.500.
I har nogle bedre lønninger. Men det betyder jo ikke, at det ikke er et job, som folk kan lide at lave. De elsker jo. Det er noget af det største, man kan gøre som plejer, det er, eller som menneske, det er at hjælpe et andet menneske. Det er den højeste gode, vi kan gøre på den her jord. Det er at hjælpe andre. Og derfor gør folk det også gerne. Men vi skal jo gøre det attraktivt for at komme ind den der. Vi skal fjerne de stress, der er ved den kontrol, der sker hver dag. De skal gå rundt og kigge. Er fru Jensen på sit hjem, eller er hun i et plejehjem, eller er hun ude at gå en tur? Vi skal bruge de teknologier, der er til at lette arbejdsbyrden og gøre det sjovere at være plejer. Om det er hjemme, eller om det er i plejehjem, eller det er familie, tager sig af familie. Og så ved vi fra alle andre brancher, i det øjeblik, vi digitaliserer arbejdspladsen, så kommer de unge mennesker faktisk også. Vi gjorde det i logistikbranchen. Der var ikke nogen, der skulle være i logistikbranchen for 10 år siden. I dag er det en af de mest attraktive arbejdspladser for ufaglærte. Og så er det selvfølgelig familien. Familien har brug for den kontakt. Er min mormor, er hun vågen? Har hun det godt? Og ringer jo hver dag. Jeg ringer også til mine forældre hver dag. Selvfølgelig gør jeg det. De er kommet i en alder, hvor jeg pludselig ikke lever, måske i morgen. Det ved jeg ikke. Det kan ske. Men det betyder noget andet at ringe til dem og spørge, om de har det godt, og er de vågne. Og jeg ved, at de er det. Og jeg kan ringe og snakke med dem om, hvad nu der står i Berlingeren eller i nogle af de danske aviser. Ældre mennesker i det sidste, specielt det sidste 1,5 år, har taget til teknologi, som ingen anden gruppe har gjort. Vi ser, at der er mere og mere af den her teknologi kommer ind. Der er ikke længere det her gap med, at ældre mennesker ikke kan bruge teknologien. Det forsvinder lynhurtigt. Vi har det. Vi har muligheden for tidligere at komme ind og hjælpe med de ting, så ældre mennesker får det bedre hjemme længere. Jeg sagde det med iPhone. Vi er spændt på at se tallene komme ud i år for 21, men vi er ret sikre på, at de ligger deroppe også. Men det vigtigste, når man taler om teknologi, det er, at vi ikke taler om teknologi, vi snakker om mennesket. Det er mennesket. Alle løsninger, man laver inden for plejesektoren, skal sætte mennesket i centrum. Hvis vi ikke laver menneskelige løsninger, så bliver det ikke til noget. Og vi har faktisk mange erfaringer fra andre lande, Danmark er faktisk en af dem, hvor man har lavet teknologiske løsninger, og der er ikke sat mennesket i centrum, og hvor man ikke rigtig er kommet videre med de løsninger, der er nogle gange 10 år gamle. Det er sådan faldsensorer og sådan ting, de er ikke blevet videreudviklet, desværre. Men hvis vi sætter mennesket i centrum, og den teknologiske løsning, man udvikler, har mennesket som fokus, så er alt muligt. Jeg kommer som sagt fra et firma, der hedder Nemlia. Vi er i Tórshavn, vi er 9 medarbejdere. Vi er støttet af folk her fra Klaksvik, heldigvis. Vi har gode støtter her. Vi har støtter fra Goethe, vi har støtter fra Tórshavn, og vi har støtter fra Danmark. Alle færøske, gode færøske businessmænd. Og det er vi stolte over. Og vi er stolte over, at den her teknologi er blevet udviklet på Færøerne. Vi er stolte over, at vi kan tage den nu ud til Danmark, og jeg har lige etableret kontor i Tyskland her i sidste måned. Det vi gør, det er, at vi giver plejeren, om det er en hjemmepleje, eller en pleje på plejehjem, eller en familie, der tager sig af familie, muligheden for at få et hurtigt indtryk af, hvad sker der til min mor, eller til fru Jensen, eller herr Hansen. Og hele tiden live. Vi ved lige præcis, at døren er gået ind til køkkenet, eller de står op 2:00 om natten, eller at de er ude og gå en tur, når de er dement. Og det skal de have lov til. Men vi ved, hvor de er. Men vi bruger data for forskellige input. I øjeblikket bruger vi sensor, men vi bruger også andre former for data. Anonymiseret selvfølgelig. Men plejeren har faktisk en større indsigt i, hvad der sker. Bare her i Klaksvik, da vi satte det op på Klaksvik plejehjem heroppe, faktisk op ad døren her, der så vi en 20% forbedring af arbejdsmiljøet for de mennesker, der tog sig af de demente. Bare ved vores installation. Og i Røyen, i Runavik, der har vi den, og der ser vi, at de andre sensorer, vi bruger natsensor, bevægelsessensor om natten, for at se, når folk står ud af sengen, for eksempel, det er næsten 50% forbedring på arbejden. Det er en kæmpe lettelse. I dag er det sådan, at hvis I kigger på det, så kan vi se, at inden for en plejer,
kan se flere. Man kan også se, at det er rum på et plejehjem, eller det er folk hjemme i deres huse. Så kan en hjemmeplejer, have mere tjek på, hvad der sker real time, end de kan, uden at skulle hele tiden følge op på det. Specielt i et land som Tyskland, hvor en hjemmeplejer, altså en ambulant hjemmeplejer, har 30 patienter, de skal se til hver dag på en 8 timers arbejdsdag i Berlin. Jeg ved ikke, om jeg prøvede at parkere en bil i Berlin. Det er umuligt. Og samtidig med, at jeg så skulle besøge 30 mennesker. Så ved hjælp af vores system, så kan plejerne dele informationen. De kan se real time, hvad der sker. De kan komme i kontakt med dem, lige så snart de vil. Og de kan også og den ældre person kan få kontakt med plejeren real time. Uden at skulle have noget på kroppen. Og det er kanon vigtigt. Vi ser også, at det fører til den her teknologi, ikke bare vores teknologi, men teknologi brugt rigtigt, at folk kan bo hjemme længere. I Danmark har vi en situation, hvor 15% faktisk ikke bor hjemme, men de bor i noget, altså det hedder ikke beskyttede boliger mere, det ved jeg godt, men i gamle dage hed det beskyttede boliger, men de bor i plejehjem og nogle andre former for hjem. Men det er cirka 95% af ældre mennesker, der gerne vil bo hjemme i hele Europa. Det er også her på Færøerne forresten. Jeg vil gerne bo hjemme længere, det kender jeg. Hvorfor ikke? Det kan teknologien hjælpe dem til at gøre. Vi kan give plejerne mere, som jeg lige viste jer, mere tid til at give pleje og mindre tid til at give kontrol. Tænk at ikke skulle rundt hele hver eneste time og tjekke, om de demente er inde på pleje, inde på rummet. Det betyder utrolig meget. Men også normale, som ikke er demente. Kom ind og få en anden samtale med dem, for ikke at skulle ind og tjekke. Kontrol og administration. Lad os fjerne det og gøre det til noget andet. Til noget bedre. Det betyder også mindre stress for alle. Både de ældre, men også dem, der tager sig af plejen. Tiltræk yngre personale, eller andet personale, bedre personale. Vi ser også, der hvor vi har installeret vores systemer her på Færøerne, vi er jo i mange plejehjem op efterhånden, der bliver folk også glade for det. De kan ikke leve uden det. De bliver længere i deres arbejde. De skifter ikke arbejdsplads. Jeg kan via en videokontakt, kan jeg meget nemmere sige, hov, jeg står her med fru Jensen for første gang, jeg ved ikke, det har jeg ikke oplevet før, kan jeg komme i kontakt med en kollega og sige, hvad skal jeg gøre lige nu, uden at skulle løbe ud og efterlade fru Jensen der. Vi ser, at de mennesker, der bruger vores teknologi, ikke bare vores, men andre teknologi, de synes, det er tillidsfuldt, de tror på det, de stoler på det, de ved, de kan bruge det. Til de ældre mennesker, bevægelsesfrihed, til familien, ro i sindet. Og så er det en hurtigere uddannelse, og selvfølgelig, det ved vi også, billigere at have folk hjemme, end at have dem i plejehjem. Og hvorfor ikke, når folk er hjemme, og de gerne vil være hjemme? Vi ser desværre en tendens i nogle europæiske markeder, jeg vil ikke nævne dem her, men der ser vi desværre en tendens til, at man prøver på at komme helt væk fra plejehjem, og bruge plejehjem som en hospice-model i stedet for. Og det er lidt trist, men det er det, der sker. Fordi den her bølge er så stor. Og det er jo ikke bare teknologien, der kommer til at løse den. Vi skal også bruge andre metoder, vi skal have andre former for hjem. I Sverige prøver man med unge studenter, der bor sammen med ældre. I Holland, der har man lavet sådan olde-kolde modeller. I Danmark laver de også nogle andre modeller. Det sker over det hele, der bliver nødt til. Det er ikke bare én løsning, der løser det hele. Men vi ved så også, at vores plejere, og det er så heldigvis den eneste slide, jeg har på færøsk, for jeg kan desværre ikke læse det, men jeg ved, hvad der står. Men vi ved, at vores plejere er glade for det her. Vi har faktisk folk, der kommer til at sige, jeg kan ikke lave mit arbejde uden den her teknologi længere. Og det er såvel i plejehjem som ambulant, altså hjemmepleje. Det betyder utrolig meget for dem, at kunne gøre de her ting. Så til lige at samle det hele sammen til allersidst, det er, at det er plejeren og de ældre menneskers behov, eller de folk, der har brug for omsorg. Alt, hvad man laver af teknologi, det skal tænkes på det, det skal tænke på deres behov. Vi får meningsfulde opgaver til de plejere, der tager sig af det. Og det er dem, der bruger det rigtigt. Så har vi, at familien føler sig engageret. Vi har rigtig mange startups i øjeblikket i det her område. Bare for et års tid siden, så var det på verdensplan cirka $1 milliard, som blev investeret i startup og velfærdsteknologi, som det hedder på dansk. I dag er det tæt på 10 milliarder, og den kommer til at vokse på over for 50 milliarder inden for de næste 2 år. Dollars.
Vi ved, at de store investorer ude i udlandet, de kommer over ind meget hurtigt. Vi har lige haft i Odense, har vi lige haft en konference med velfærdsteknologi, 2-dages konference, hvor vi næsten stort set alle startups i Danmark inden for det her område mødtes sammen med The Life Science Cluster fra Danmark. Så det er utrolig spændende, og der sker rigtig meget. Men allervigtigst er det, at vi hjælper ældre mennesker og mennesker, der har brug for pleje, til at kunne leve mere engageret og mere aktivt liv hjemme længere. Og med det anker forbundet i den gode færøske muld, sætter vi så kurs ud mod de stormige søer ude på verdensmarkedet. Vi er en virksomhed, der satser på at skulle hjælpe mindst 500.000, altså 500.000 mennesker inden for de næste par år. Og vi kommer også til det. Men som I ved, uvejr er noget af det bedste, når man skal blive en god sømand. For så bliver man bedre til at være sømand, end i stille og roligt vejr. Og vi går ind i et kæmpe uvejr. Så jeg siger tak for at jeg måtte komme her i dag og snakke med jer. Mange tak, Per, for et meget interessant oplæg. Vi har nogle minutter til spørgsmål eller kommentarer. Det er som spørgning, er der noget med skænk? Tak. Ja, tusind tak for det, Per. Det er altid fantastisk. Det er en selvsynsøver og en ære ved alt. Tak for det. Skal jeg sige af danskund eller før? Du kan prøve at gøre det på færøsk først, og så hvis jeg ikke forstår det, så siger jeg tak for det. Tusen tak. Jeg har aldrig rigtig stort lidt. Jeg har aldrig det er fantastisk. Vi har haft nekvar førska spyrer akkurat denne her. Og en lydelig spørning går til nu nevnte at det er førska, og at det er førsk produkt, og det er først til byrja i her. Og vi drar en lydelig marsjnavn til Danmark og Tyskland og andre land. Men hvilken tøtning har den førske heimamarknaden til det? Og det sidste må godt lige spørge. Hvilken betydning har den færøske hvilken type betydning har det færøske hjemmemarked i forhold til det her projekt? For det er meget lille i forhold til de andre projekter, som er i gang i. Ja. Altså det færøske marked, for det første så startede vi. Jeg startede som direktør for 6 måneder siden. Og før det sad jeg i bestyrelsen, og da jeg kom ind i bestyrelsen, var det et hardwarefirma. Og jeg sagde, at jeg ville kun ind i bestyrelsen, hvis vi lavede det om til et softwarefirma. Og det gjorde vi så. Det er ikke fordi, jeg er imod hardware, men hardware er dyrt, det er svært, og det kræver rigtig mange ressourcer. Mange flere ressourcer, end der var på det tidspunkt. Det er alfa og omega for, at vi kunne komme hurtigt ud. I Danmark for eksempel var der 6 firmaer, som lavede noget tilsvarende. Et af dem eksisterer i dag, de andre 5 gik bankerot. Det brugte 5 måneder på at komme ind på deres første plejehjem. Vi brugte 3 uger på at komme herop i Klaksvik. Det betyder utrolig meget at have det nære sammenhold, som vi har mellem politik, samfund og vores virksomhed. Det kan man kun få på Færøerne. Så det er virkelig time to market, at vi kunne komme hurtigere i gang med at få nogle data og få de her punkter. Det kommer til at tage længere tid, både i Tyskland og i Danmark. Det tyske marked er interessant, fordi 80% af plejehjemmene er private, og at hjemmeplejen, den er også store private organisationer. Vi er jo en business-to-business virksomhed, som går ud og laver deals med business, og ikke med de individuelle hjem. Det betyder utroligt meget, at vi har kunne gøre det her på Færøerne. Så det har været vigtigt. Det sagt, er det klart, at vi kan ikke, altså selvom jeg kom ind i alle 30 plejehjem heroppe og fik alle de 2.000 husstande, som vi tror, vi skal ind i, så vil vi ikke kunne, det vil ikke være nok til på sigt at gøre den her virksomhed. Derfor skal vi være internationale. Jeg sidder i forskellige konsortiumer inden for IT, og har gjort det i mange år efterhånden. Og det er bare vigtigt for os at ligesom komme ud. Men jeg tror meget på den der med, at ude i tangenten kan du finde teknologier. For eksempel i Nord-Norge, så har man jo i 20 år brugt video til at hjælpe selvmord og psykologi, fordi der er ikke nok læger i Nord-Norge. Og selvmordsraten i Nord-Norge var en af de højeste, vi havde. Nu er det en af de laveste i Europa. Og det er på grund af teknologien, den er kommet ned. Det samme kan vi gøre her. Så det er virkelig vigtigt at have haft den mulighed at have det her marked. Men samtidig er det lige så vigtigt at så sige, at de er så også parat. Og jeg tror, det som jeg oplevede, altså jeg har haft, det er sådan 3 ting, jeg oplevede. Jeg ved godt, at englænderne kaldte jo the country of maybe.
Og det har jeg jo lært, at hvorfor det hedder det. Altså, at lave en aftale og få en dato, hvor det skal leveres til, det er meget svært med færinger. Og min dansk-tyskhed, den har fået nogle knæk et par gange, kan jeg så sige. Det der med, at det skal blive leveret på tirsdag, og så måske tirsdag. Det er måske torsdag. Måske næste tirsdag. Det er lige op over, ikke? Den har jeg altså prøvet lidt for mange gange, og det gør altså lidt ondt i mit tyske mentale hjerte. Og det andet, det er jo selvfølgelig, at I er kritiske, og det er rigtig godt. Og det betyder også, at det gør det nemmere for mig at overbevise tyskerne i, at det her det er et rigtigt produkt. Danskerne så. Og det tredje, og det gør det var svært, ikke? For når jeg kommer ind, og jeg kan ikke vise jer businessplanen, men businessplanen er ikke lille. Det her det er en milliardvirksomhed, jeg er ved at bygge. Det er ikke en virksomhed, der skal tjene 100 eller 10 millioner danske kroner. Vi snakker milliarder. Jeg går ikke ind i projekter, hvor vi ikke snakker milliarder. Jeg har lavet 5 milliardvirksomheder indtil det dato, og det her det bliver også en af dem. Det kan vi bare ikke gøre på Færøerne. Det er markedet for lille til. Mange tak. Er der flere der? Ja. Jeg vil bare spørge om, hvad har været jeres etiske problemer i forhold til det her? Ikke fordi jeg ikke synes, det er i orden, men jeg har vist nok måske haft nogle etiske problemer. Og så de 2 damer, de repræsenterer ældresagen her. Og det vi ved, hvad den her overvågning i forhold til datatilsynet siger. Mm-hmm. Vi er faktisk godkendt af datatilsynet på Færøerne og EU. Og vi følger de europæiske regler, som er højere end de færøske på mange områder, men også de færøske, så vi gør begge dele. Så omkring det datatilsyn. Etisk, det er derfor, vi ikke laver videoovervågning. Vi laver ikke videoovervågning. Det er ret sjovt, når I kommer til Danmark i dag, så kommer I ind i mange hjem, så er der faktisk mange af de der, tyverisikringer, de har puttet videokamera op i folks køkkener og stuer, og så får du at vide, at de optager kun, når der ikke er noget bevægelse i rummet. Jeg skal ikke have et videokamera i mit rum. Det kan jeg godt sige med det samme. Men jeg ved, hvor mange af mine familie, ikke min familie, men venner i Danmark, der har det. Det er helt utroligt. Og du kommer ind og sådan, der er kamera i køkkenet. Jo, jamen, de kommer fra Jysk Alarmcentral og satte det op. Så det optager altså også kun, når vi ikke bevæger os. Men det skal jeg ikke have. Og det er jo det, der er fordelen med de systemer, vi har lavet. Det er, at vi faktisk anonymiserer dataen, men vi også kun får data, når vi har sat for eksempel en alarm, at døren skal gå op til køkkenet inden kl. 10, og den ikke er gået op til køkkenet inden kl. 10, så er der en chance for, at Hansen ikke har været i køkkenet, og han ikke har drukket noget vand. Vi ved det ikke 100%, men vi kan med ret stor sandsynlighed. Og det andet det er, at når der sker noget, for eksempel de går ud af sengen om natten, så ved vi, at de går ud af sengen om natten, og så får vi en alarm. Så det vil sige, at vi får en alarm, når der sker noget, der ikke må ske, eller noget, der skulle ske, der så ikke skete. Og det er det etiske i det. Og det ved vi faktisk jo. Altså vi har det jo telefon, ikke? Altså hvis man har et problem med det, så skal I lade være med at bruge Facebook, og I bruger jo Facebook meget heroppe på Færøerne, ved jeg. Så I kan godt, altså, så den har jeg mindre problem med. Men det er et vigtigt problem. Altså vi er meget, meget opsat på det, og vi har jo Eli Tordersson som advokat, og sikrer, at vores datatilsyn er rigtigt, og han er jo datamanden på, man sidder i hvert fald data- og lovgivningsrådet, jeg ved ikke, hvad det hedder heroppe længere. Men det er det samme i Tyskland, og hvis vi klarer den i Tyskland, så klarer vi den hvor som helst. Og det er simpelthen også derfor, vi går også ind i Tyskland så hurtigt som muligt. Mange tak. Vi vil nu ikke flere spørgsmål i gang. Jeg har bestilt en hånd. Tak for det. Næste av skrånene er politiske ungdomsarbeid til Sambandsløsningen. Det er nøyvalgte formøren til Unga Sambandet, Peder Frank, Jakobsson Holm og flere greier fra. Kjør så vel.
Hallå? Hallå? Fint? Hej. God dag, Nils Sommel. Jeg stand her der som nødje farmaren i Unga Samband. Og mange av de kan kjenne meg ikke, og tog vil lykke begynne vi at presentere meg selv. Jeg heter Peter Frank Jakobsen Holm, og jeg 22 år. Jeg av Arjun. Og det ikke mer enn godt år siden, eller her alai, at jeg stod min egne vær under brusene, og sang vi i telefonen, spalte akkurat musikk, og nå ringer knappt telefonen. Jeg husker hva det med man heter ver, men så farvid som jeg og vi sa opp igjen i haren, og alt som var rett til å lukke ut til telefonen. Dette var Johan Dahl. Så jeg jøss, og så ringer til Moin. Hallo, gå jeg. Er det Johan Dahl, sier jeg. Jeg ikke forbannet godt til å stille jeg opp til kommunevalget for sambandslatjen. Og så sier han, og dere har bruk for en så skillet gang fyrer som til, og det er godt for ditt Instagram, sier han. Og husker jeg bare mot, hva var jeg stod herfra, men jeg var så tidsjen jeg sindra båle, men i Sverige så at jeg kunne gjøre så avgjørst. Og så latt det være jeg divtale. Og ikke mer enn et år siden så stand de her så, som farmer i Unga Samband, og til det jeg takker Johan. Jeg har ikke enkelt mine avgjør, eneste løte, og det har vært et lærerikt år, og jeg ser vel mot ikke, bare i ungmannfellene og i sambandslasjonen som helt, og det skulle de ødele stor takk for. Så bare relativt nødger i flasjonen og nødger former i ungmannfellene, så halte jeg at det har størst arbeid ved å gjøre sambandslasjonen mer lokkende for det unge atelier. Sambandslokkeren et myndighet og konservativer heldre enn sosialliberaler. Jeg har fyllt ungmannfellene i flere år, og jeg synes til å gå arbeid til jeg var gjørst for flasjonen for å gjøre mer togjerhøskant. Og dette vil jeg sånn til å holde av frem ved arbeidet vi. Det er en stor tydning at vi sier til som målflokkeren ikke står å si. Vi må i sambandslasjonen tåre å sette år at det er åsemmer vi tar innan huset. Her vil det ikke akkurat nøyest å være samt, men vi skulle ta oss sammen og vire meningen til kornøren. Som i evner har vi å lenge tog over takt borster, og dette et myndighet en feil. Jeg hadde skilt akkurat veljeren av vise timen hver hvit og hver skjær standa i såkalla etiske målene. Vi skulle vira avnevnte syvvenner til flasjonen at ødelig sambandsflasjonen har rett til å ha egne samføring i etiske mål. Og min mening er grei. Førjer skal være samfunnet for ødel, og ødel skulle ha sommer 18 i førjer. Et newtomans samfunnet krever samståndes et newtomans lovarverk. Tog gleder meg at Løkmaver i sin røve gjør det greit at han først skal nøytrykke avstidningen ved brøtt til å være samtidsgrunnet. Til 6 krever samtidig, og dette skal låne i sin innspekl. Et annet mål vi har fyllt nek seneste året vaksande Norsland rusønnen med den ung. Det en sannrøynt at det allsamt flere ung og takker rusønne, og det eisen våre nek lettere for fædre rusønn i første samfunn. Det alvarsamt og en kjedelig tendenser. Landstyret har 4 år til sted til å sette en arbeidsbølg eller legge fram en rød av avtoken for å stekke vaksande norslene av rusønnen med den ung. Og dette utan Ivar rett av sti å teke, tror vi skulle røyne av 4 at rusønnen ikke slipper inn til landet, tror det skal ikke gjøres en gjønsvøre. Ta i samfunnet at trobladjen bottnar i omkring Gibre, en enas forvittne med de unge og i enda en slukken ungkvarv. Fyrirbygging to i liklåret, ta hesen trobladjen skal hamførast. Råden til trobladjen må stedfestast og aldri noe kjøtt. Folkehelserådet gjør det i 2019 en kanning i hele endamåls å kanna helsestøvna og trunaden til føringen.
kan ikke visste at det var særlig ung i møtte seg her ringa salarhels. Ånden hver kvinna og 3 hver unge mever og i allspørselen 18-24 år møtte seg være strongt. Og at sett hæson høtte de unge ringast helsestøve og var mest plava at være tung i hoa, tunglint eller olukkelig. Kanningar i utland viser at mange ung tager rusøvne for at han færer strongt. Vi var tøyskild nødt å hitje etter personen han brottskjørna og kan nok få til vår tenkt at det som rusøvnen er fyrstand til. Jeg tykker fullt og fast på at ung i fyrjon var lofta fyrr og at du samme ikke hadde tørven at røyne ur rusøvnen er fyrstand til. Hei marsken vil minka månande omskylda og gjørs fyrjer til minne drejande i samband med rusøvnsøl. Og jeg vågner at hese i atliten med tidsen i alvaran til atyrsen var sett i versk. Det er ofta sagt om åken unge at vi er bjerskikt og samståndes til tøyer blåøkt. Hetta særlig at det kommer til grønne orskskifte. Vi får vite at vi har gode intensjoner, men at vi tar altså måte må være realistisk og ikke leipa fram med av til ting takka tøy. Om det er nækar og er realistiske og vi kjenner at ting ikke kunne takka og lenka tøy, så er det nemlig at det er unge. Verlig avlengarna av överlagsbrödingen börjar att mestast och senaste IPCC-rapporten är allt en hoande att läsa. Vi må främja gröna årskursskifte, kjødastjørlet og sette avtøkkeversk for å stekke av gongene. Ungdommeren er bjerskikter, men så avgjørst ikke blåikter. Vi reiper av at vi okkara fjerskotten stedsetting er så mye framkommen og kunne ha nekven økjøn jansette okkom vi okkara grannaland. Vi er vel større enn vid. Vi kunne ta ikke jansette okkara dolking og utland vi okkara grannaland. Vi dolka nemlig i fyrjon vel mer enn øtlinen dåranlandene per ubikva. Vi var nødt av vi kjennes verleggan og særlig at hei vi får gjørs noe vi. Vi har alla forskjeder å markere oss som undangongoland og ødsnån, og de allmenne parsen skal ikke ligge etter i tilgang. En av høvesårsøkene til at jeg takker igjen til at ombå sambandsstasjon vi er vi har en greia mening til ryddsfellesskap. Til for mer er det så selvsagt at vi skulle være en parst av en større fellesskap og samstarve ut i heimen. Samstarve med Førjar, Grønland og Danmark er særstakt og søveligt. Dette samstarv skulle vi avholdende menna og bedre. Særlig er nekve firmåner til åkken ungen som i lesar ørendon fer ut i heim at nema åkken utbygging. Møvelagen til føringen av å ha dansk nemmide og så blir nummer føringen hever bøtt månande om der avbjørnger, og nekve har rent sjui. Hette ser gledelig og et veldig prekk på at samstarv i rujtnon alle tider menning. Sjálvandi er det godt at ung vil ut i heim at nema seg utbygging og lære om mentane. Men for de som vil utbygge seg i fyrjon og være tatt at det er kære, skulle vi eisne ha rødt omstående. Vi skulle ha et fyrstaflokks fråskaparsedder og bjør kvalitetsutbyggingar ut. Altså utbyggingar og gjøre støy vid tilsvarende utbyggingar utenlands. Og dette er største tøytninge at vi kjøter stjørlet just en parster av Bologna-avtalen. Eisen i halvdje at det var områdende at vi til større mån hitja at hva arbeidsmarskeren etterspyr av arbeidsmeie, så leser at vi ikke utbyggva til arbeidsløs. Fokus skal være kvalitet heller enn kvantitet. Hette er eisen veldig hukkboren til unga samband i nekvar. Ofta vil vi ungdomspolitikere spurter hva er det som rør seg i middelen til ung. En velskiljande spurninger til det er jo mål vid unge har større AH4 enn andre. Men jeg har alltid det vært skarpt at legge ødel ung under at jeg har AH for det samme. Og tog kom jeg i det via en AH-dan og en båtskapet. Ødel mål er ungdomsmål. Jeg halte at vi unge som er til og skulle ivertakke dette landet har skilt å komme ved akkurat uskøydet til ekvarskjek. Tog er det en sannrøynt at ofta sutt okkara jo ikke det samme som tja taimon som har vært i hesen gaimnon enn ekvar.
I sambandsløsjonen eier vi det innenfor et slag høyring. Vi kunne eisen kalla det samstarv til avgjør flasjon skulle takast. Hetta halde jeg hei gagna okkar flatje allsamt, og til hei verlig veri en brettbytte til ungene å taka lot i samfunnskjøkken. Til ung vil jeg taka lot i samfunnskjøkken, og til en tøtningar mykje rødt i samfunnet som i nekk og lytla mån vi hørt. Vi røyna i unga sambanden at tilsøkja nudja limer og gjeva sambandsløsjonen en ungdomlian og tog herskande profil. Men detta viser vi at har først. Det ser at har først at tilsøkja ung til sambandsløsjonen i hessen døm. Vi røyna selja til politiske fingrarmyskene vid som flokker skjed av samfunnet, men det drukner oftast ut ham kjeilig i søvn. Tog det ser at har først at vi er ungmannafella til sambandsløsjonen i det. Ta vid sida i en serie hakkravendare og konservative stjøtt. Her er mittelen ung tidlig som at folkeflokkeren og myflokkeren sitt dagsgrunn. Jeg vet at det er en kjærlig bådskaper å komme videre, men jeg halte allikevel at det er av stor tøytning å si det. Og særlig har vi tog vogn om at venn kommer ui, og at vi sammen kunne gjøre sambandsløsning mer til å gjøre skant. Vi skulle snart sammen som et li. Vi skulle virkjenne at i som malen var vi ikke kjent, men vi skulle vira meningene til hver nøren hos mal. Vi skulle standa sammen om de mål i mynta sambandsløsjen. Vi skulle en så fotballslig spela sammen av vøtlen og virkjenne at vi døtla av imiskar førleggere, eller leikloder. Høyre vongren er tredje av at Mian spiller han opp. Såleis at han får lagt bølten inn til vinstra vongren og skaller han i mål. En fotballstyster vil ångande bare spalter annakvart høyre eller vinstra søy. Men det er samstarv mellom boa søyner og gjør alt avgjent. Og jeg spiller selv fotball, og for det ikke skal være likt, så må jeg kjøtte rønn at til havner, til at jeg får handa godt lærersmester i det, så vinner jeg og delt. Takk. Og jeg vil bare si at vi sørger satt i kveld, og tusen takk for i året. Takk for det. Stora takk for det. Er det noen som har en avimesting eller en spørning til Peter Frank? Johan? Nei, det har forstått lenge. Det er også. Eibert. Nu var han attrig. Till förra för det landsfondet så det Eibers mikrofonen. Till Peter Frank alltså jag vet det var som du hörde att mig säga i morgon men jag vet inte otrygg om framtiden till sambandslösningen. Men alltså nu tar man jag ser ju gammal gör men i nästa hos marschen och inte kunna vara limor och i ungman för den långur och helt speciellt limor allt det så kan det gå och nåt kan marscher men ja, tack för det gå tack för det men jag blev ju like glier och heter om hjärta att tycker köra härsta och att jag gör det som gör. Tack för det. Tack för det. Det har några få minuter efter. Och Peter inte börja men jag har. Johan Dahl, jag var han. Ja, jag visste inte att Peter Frankson och Brusen där inte land. Kan jag vara i så men jag är glad för att han säger ja. Och jag hade att han är helt en stark gåvare. Som jag hoppas att sambandslagen är tycker till syn. Så att det har brett tvärtom aldersmörk och meningar kunde arbeta samman och här vi är för att vi vill att männa flottjon framåt. Tack för en gåvare på Frank. Mot lukk och gott lån. Tack för det. Om det ikke er flere, så halte jeg bare vi får sende Peter Frank til Havnar. Klokka vet du. Jeg kjenner av det, men jeg kommer alltid på det. Og så er en liten stekker til klokken 1:15 til 14:15. Så just vi dette.
Nu skal det igen foregå på dansk. Vi har nemlig været så heldige at få besøg fra vores søsterparti i Danmark. Det er jo Venstre. Vi har fået besøg af Stefanie Lose, som er næstformand i Venstre, og også formand i Region Syddanmark og i Danske Regioner. Hun har været så venlig at sige ja til at være vores gæstetaler her i dag. Men hun er ikke kommet alene. Hun har taget partisekretær Christian Hyttemeier med sig. Jeg vil gerne byde jer begge to hjertelig velkommen til Færøerne og til Klaksvik. Og tak for, at I kom den lange vej fra Danmark. Værsgo, Stefanie. Vi er klar til dig. Så prøver jeg, om der er lyd. Det var der. Også rigeligt af det. Ja, men er det ikke okay sådan her? Ellers så må I sige til. Tak for ordet, og tak for invitationen til at være her sammen med jer i dag. Det har jeg glædet mig rigtig meget til. Jeg må jo indrømme, det er min første tur til Færøerne, så det har været noget, som jeg har set rigtig meget frem til. Og jeg kunne sige, at i virkeligheden så kunne jeg starte med at fortælle jer, at man kunne godt komme her i virkeligheden og være lidt misundelig på jer, og her på jeres lille ø-rige. Det oplagte er selvfølgelig at pege på, at det er naturen, som man kan være misundelig på, fordi når man som jeg bor i den vestlige del af Danmark, i Esbjerg, hvor der er fladt, så langt øjet rækker, så er det jo en enormt flot natur, I har her, som næsten kan sparke benene væk under en, når man kører rundt og ser det. Så det er smukt og vildt og fascinerende. Man kunne også være misundelig, sådan i den bedste mening, og af et godt hjerte over, at det er jer i Sambandspartiet, der sidder og svinger taktstokken i lavtinget med dig, bare du er for bordenden som lavmand. Fordi den glæde og luksus har vi jo i hvert fald ikke i Venstre i Danmark lige for tiden. Man kunne også være misundelig eller måske nærmere imponeret over, at I her på Færøerne har fået skabt et samfund, som placerer jer i top 20 over de rigeste lande i verden, målt på BNP ifølge Verdensbanken, og også bedre end Danmark. Og det er jo flot, men det er også helt åbenlyst, at det kommer ikke af sig selv. At det er noget, som kræver hårdt arbejde af alle mænd og kvinder. Og jeg tror, at det der med, at det kræver arbejde af alle mænd og kvinder, det er noget, som jeg også kan se i statistikkerne, at de tager alvorligt. Fordi ifølge statistikkerne, så er der lige nu på Færøerne cirka 400 mennesker, der ikke har noget job. Og det er vel på et niveau, hvor det er lige før I kender dem alle sammen ved navns nævnelse, kunne jeg næsten tro. Men alt det der med økonomisk rigdom og lav arbejdsløshed og storslået natur og det faktum, at I her i Sambandspartiet sidder med den politiske magt over jeres lille ø-rige, det er måske i virkeligheden ikke det, som man kan være mest misundelig over. Det er måske i virkeligheden det faktum, at jeg har fundet ud af, at Færøerne er med i den nye James Bond-film. Fordi det kan man da ikke lade være med at være andet end misundelig over. Hvad kan man næsten ønske sig mere? Det er jo helt vildt. Og når først filmen har fået premiere, den har været udsat mange gange, så tror jeg, at vi er mange, der kan gå rundt og minde folk om, at Danmark og Færøerne jo altså er en del af et rigsfællesskab. Så på den måde har Danmark også lidt været med i en James Bond-film. Og så kunne talen godt stoppe her. Fordi så er der ikke så meget mere at sige. Verden begynder og stopper jo med James Bond. Og ellers så gør den i virkeligheden ikke. For selvom det er et fascinerende univers, som kan tryllebinde de fleste, så er det også lidt langt heldigvis fra hverdagen. Så hvis man skal vende tilbage til virkeligheden og hverdagen, så kunne jeg gøre det ved at overbringe en hilsen fra Venstres formand, Jakob Ellemann-Jensen. Jeg ved, han gerne ville have været her i år. Han skulle have været her forrige år. Det satte corona en stopper for.
Og i den her weekend, så har han familiære forpligtelser af den slags, som man ikke kan snige sig udenom. Og derfor har han simpelthen ikke mulighed for at være her. Så I må nøjes med mig, men jeg er rigtig glad for at være her. Og hvis Jakob havde været her, så ville han have sagt det samme, som jeg siger nu. Nemlig, at vi i Venstre er rigtig glade og taknemmelige for det samarbejde, vi har med jer. Venstre og Sambandspartiet er både historisk og aktuelt garanten for den gode dialog og den gode tone i samarbejdet mellem Færøerne og Danmark. Og der er ingen tvivl om, at lige præcis relationen mellem vores partier er den stærkeste politiske alliance mellem jer her i nord og os mod syd. Og det er vi meget, meget glade for. I Venstre er rigsfællesskabet noget, vi tager rigtig alvorligt. Og nogen vil selvfølgelig gerne reducere spørgsmålet om rigsfællesskabet til det faktum, at vi deler regent. Men for os i Venstre er det meget mere end det. I er jeres egne, og det skal I være. Og I skal selv bestemme. Og I har retten til at gøre det, som I nu engang synes er det bedste for jeres smukke øer. Men derfor kan vi godt hjælpe hinanden, støtte hinanden, være der for hinanden, som man nu er, når en relation går langt tilbage. Og så skal I ikke være i tvivl om, at vi også kigger jeres vej. Langt ud over kongerigets grænser er I blevet rost og anerkendt for jeres håndtering af coronapandemien. Jeg synes også, at vi i Danmark er kommet helt fornuftigt igennem coronakrisen. Skal jeg nok også sige, som en af dem, der har ansvaret for sundhedsvæsenet i Danmark. Men Mette Frederiksen har nu også været lidt enrådig i sin facon. Ikke desto mindre, så står jeres håndtering tilbage på en måde, som har aftvunget respekt, og hvor I med fast hånd har styret befolkningen igennem en rigtig ubehagelig krise. Og det er rigtig godt gået. Og på samme måde så har jeg med min egen baggrund som sundhedspolitiker og regionsrådsformand i Syddanmark ikke kunne undgå at bemærke de skridt, som Færøerne med dig, Bardur, og Sambandspartiet i spidsen har taget i retning af at sikre en behandlingsgaranti. Det er borgernært, det er stærkt, det gør en forskel. Og så er det liberalt, at man på den måde går i en retning, der har betydning for de helt almindelige mennesker, som går på arbejde og betaler skat. Det er meget, meget spændende, det I har i gang i, og jeg glæder mig rigtig meget til at følge det, fordi det er altid godt at blive inspireret af nogen, som brænder for at gøre tingene bedre for patienterne. Også jeres ambitioner på klima- og energiområdet giver genlyd. I har valgt den grønne og rene vej med ambitiøse mål om at levere fossilfri elproduktion. Og også her deler vores partier synspunkter. Den grønne omstilling er en opgave for alle. Og det I går og gør her på Færøerne, det kan være en inspirationskilde, ikke bare i Danmark, men i resten af verden. For klimaudfordringerne kender ikke grænser. Og med jeres placering midt i Atlanterhavet og i Golfstrømmen, jamen så ved I det om nogen. Og derfor skal vi lære hinanden, dele vores viden med hinanden og løfte i flok. Og så er der jo fiskeriet som jeres vigtigste erhverv. Og det er stærkt, at I har kunne lægge jeres fiskerierhverv i rammer, der sikrer, at dem, der skal investere i erhvervet, kender de vilkår, de skal arbejde under, så der kan skabes ro. Ja, i det hele taget så er det fremsynet politisk ledelse, der kalder på respekt. Det giver stabilitet, tryghed og sikkerhed, at der er lagt klare spor ud på en række områder fra jer. Og når man ser det fra Danmark, så kan man vel godt tillade sig at sige, at det man ser, det er Færøerne, som er inde i en god og sund og positiv udvikling. Ja, jeg kender i hvert fald ikke mange danske øer, som kan fremvise befolkningstilvækst igennem de sidste 7 år. Det er rigtig flot, og jeg synes godt, I kan være stolte over, hvad der er sket, fordi at det er helt sikkert ikke kommet af sig selv.
Det kræver, at man skaber attraktive rammer og har noget at byde på. Så tillykke med det, som I har opnået. Det er rigtig flot gået. Og så vil jeg slutte om et øjeblik, men jeg vil gerne slutte med her til sidst og rette en stor tak til dig, Edmund. Jeg sidder ikke selv i folketingsgruppen, men jeg ved fra både formanden og gruppeformanden, at de sætter pris på det samarbejde, som der er mellem dig og os i Folketinget. Du gør dit parti stor gavn, og du gør jeres øer stor ære. Og det er en fornøjelse at samarbejde. Og hvis Venstre på nogen som helst måde kan gøre noget for at sikre, at du og Sambandspartiet fortsat er at finde i Folketinget efter næste folketingsvalg, så må I meget gerne sige til, så vil vi rigtig gerne hjælpe. Og som jeg indledte med at sige, så kunne man jo godt være misundelig på jer. Og det er jo ikke, fordi man ikke kan unde jer alt det gode. Sådan er det slet ikke. Det er ment af et godt hjerte, fordi det er nu engang sådan, at man kun har følelser for dem, man rigtig kærer sig om. Hvorimod dem, man ikke har følelser for, er man ligeglad med. Og jeg og Venstre kærer os om jer. Jeg er rigtig glad for, at der er en nær relation mellem vores partier og et tæt samarbejde. Og også meget glad for at have fået invitationen til at komme her og tale på jeres landsmøde. Den nye Bond-film, den hedder No Time to Die. Og står det til mig, så vil relationen mellem Venstre og Sambandspartiet i hvert fald aldrig dø. Så endnu en gang tak for ordet og rigtig godt landsmøde. Mange tak, Stefanie. Der er tid til en enkelt bemærkning eller spørgsmål, hvis der er nogen, der har det. Nej, så får jeg ved af. Og vi skulle hjemme etter klettarna nu. Og allikevel så var vi at sende væren til Danmark, til at Edmund Johansen har jo sina daglige gongt av Kristiansborg i Kjøpmannahavn som folketingslemmer for sambandsflokken. Og Edmund får nu at si noen ord om utenrikspolitikk i Rydsfellesskap. Vil du ha vi se? Eller vil du ha vi henne? Nå kommer vi an. Det er alltid henne bedre. Ja, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Hører det da? Høres det? Okay, gå for det så. Ja. Først vil jeg sige en stor tak til Stefanie Lose for det pæne ord om Sambandspartiet og samarbejdet til med Venstre i Folketinget. Det har været et fantastisk samarbejde, vi har haft i mange år. Og jeg er sikker på, at det skal fortsætte. Vi har så gode erfaringer af begge partierne, at der er ikke noget, som tyder på, at det samarbejde skulle stoppe. Tusind tak for det. Jeg har fået til opgave at snakke om udenrigspolitik i rigsfællesskabet. Der skulle komme noget på tavlen her. Og det er meget vigtigt for Færøerne at have hvad siger du? Ja. Nu glemte jeg, at jeg skal snakke færøsk. Undskyld. Jeg bliver så gammel, ved det. Men folk plejer at sige, at jeg ikke blev for gammel, fordi at Joe Biden er 2 år ældre, og han styrer USA. Så nu går vi over til færøsk. Det er vigtigt, at det er en færøsk rødt og Folketinget, og dette legger øyelig stævnen den dag, at hoksa færger inn i ødelmalene som til vidtjer her, i Folketinget, og som her vi færger å gjøre.
Som det lät vita så är det utanrydgesmalen och bergemalen och Arstes och så framvis. Det är utanrydgespolitiker och bergepolitiker och han ligger alla i Folketinget. Det är inte minister i Färjön som utan politiken, det är en minister i Danmark som har han politiken. Det ska det komma att till. Så ja, nu har vi standisen för nära allt. Sen har vi marska föringar ströjas vid alla tøyna. Och det är ett arbete som alla tøyna gånger för sig och är öliga viktigt. Tøy att det ger smittlighöjderna och i rujten och goa folk kunde färas att och fram. Man minnas till att vi är några av 30 000 här, men man säger att det är över 20 000 höjleföringar Danmark och ta av Bödnöjsen. Så det är nästan några nägver föringar i Danmark som det är här. Då är det öliga viktigt att smittlighöjderna att flyta att och fram är så god som möjligt. Så vi arbetar alla tøyna vid marska föringar. Vi arbetar samman vid förska sendestoven i Danmark och i radjevingen i Danmark. Alla tøyna vi tar mål. Och nu är vi färden inne i Folketinget och arbetar vi att omgänga att det kommer marska föringar. Vi då akkurat vi tåsar vi formannen om att få han in och i starten av ta i målen med det största i Folketinget när man hygger efter att det inte avvirskan av ryddsfällskap. Så det är ösen en måte att göra det på att röjna omgänga att här kommer in i projektet. Så är det justitsmålen. Här är det under lagreglan och kriminalforsorgen. Och det är inte övertyggsmål, så det är också en minister i Danmark som har ansvar av Taimon. De arbetar vid Øysendvi. Vi da finner en nødja politistå i Färjön, men efter det så kriminalforsorgen och det vill säga fångslig och tandpastren av kriminalforsorgen. Och här har vi sambandsflocken i Kristiansborg just öjna och vi da arbetsvisen i Malen lunge, vi da just en kanning som vi fick futja vi har miljon från futjalån i Danmark senast. Och justitsministeriet och förska systemet hos Justice i kanningsna. Och hon visar att det är stått att det enaste rätta är att bygga ett nytt fångsel och nya karmar om kriminalforsorgen. Vi tar inte allt vi bei vävvannar och att det ligger uppe i fjällen och så vidare. Och det är nog första färden att det gör en så grundig kanning som visar virkeliga systemen i Danmark kvart är vi tar så. Det är väldigt viktigt att man gör sådana ting. Så det arbetar vi utanrikspolitik av Folketinget. Är limer och Udenrikspolitisk nämnd, formar Färjönämnden, nästformar i Arktiska delegationen, limer i Grönlandsnämnden och limer i Norrlandaran. Så det är en föreskrift i Ödlenhetsmalen, men det är hästarbete. Men tog bättre så har vi ju 4 ämbetsfolk att hjälpa mig och 2 fastsett fotlat höj, 2 damer och så har vi ju 2 herrar som läser jorda här nere, som är kanolekt och jordastudien, som är studenter eller medhjälpare i Tjakon. Så vi har varit ett öjligt gott team som kommer längt alla i. Politiken, han fyller mera i Färjön. Han och livet till Danmark. Men hur ber det till att han kan åka till Anna och här? Ja, går så bara till att han är blivit så aktuell nu knappliga. Och Sverige är det är inte för lite på här nu. Ja, Sverige är Arktis. Det är som jag har sagt förr. Ösen brannar, Barnshavnen och Arktiska havn och seglingarlöjorna görs möjliga. Och där kommer nya seglingar rutor
Og selv om det gjør mer plass for hernaverlig virksomhet og så framvis. Og färger som ligger nu i Arktiske økjen, og vi da jo finner et økje norr om Arktiske økje. Her roten som kommer økjast ur, og jeg sier noen, kommer jo å sykla for å bo i färger, så det er reisende, det er bare økje om trafikken her til åkken. Og hva er färger blir så aktuella røysen her? Vi tittar på alt hørst om alla vidjannar som har vært i färgen. Amerikanske sendi her nu vært her flyferner, og han har enda tått seg om akkurat base i färgen til torra amerikanska virksomhet. Og vi da var haft vidjan av kinesiska sendi her som har vært her og reklamerat for torrare vøren, og navnet Huawei er kjent for jokken. Telekommunikasjonen det knappt jeg blivet og grannsøkje om trygdarpolitikk og så framveis. Og til det samme i Grønlande, her har selv forseten vilja kjøpt Grønland, og ambassadører kom i nok, og kineserne har vilja investere i å vinne imest ur landen og så videre. Så det er tydelig, det er mest, det er tydelig, en tydelig interesse av Grønland og färger at han har et øyseren brannar oppi i Arktis. Skifta oss ut til et annet. Så er det, hvordan gjør vi nå? Sen her får Peter Taxer Jensen, han er ferdigværende arktiske ambassadør, han sier, den største trussel mot danske interesser i Arktis er ikke rådsørende, men utsikten til rigsfællesskabets sammenhængskraft blir svekket. Og selvfølgelig har det danske stjøtten også innsett det her. Og det som nu er avveges, det er at Färger og Grønland skulle få avvurskan av trygdarpolitikk og utenrikspolitikk. Og løgmennene, Färger og Grønland, ser man ved statsministeren, det var langt og gjørst under samstadsavtale som ganger ut på at Atlantshavet og Arktis, alt som vi vil gjøre, skulle vidgerast i hessen her rann. Skjønner du? Løgmennene nekker så høyest når gamle året da. Og det er så starsteren til et samstarv. Men føreska skipanen, og i Danmark er det sånn at til utenrikspolitisk nevnd som er utgangsstøye for politikken til Danmark og i trygdarmalen og i utenriksmalen. Og det stender i grunnlovene at Folketinget veler av sin midte, som det øyder, altså etter styrkeforholdet, og en utenlandsnevnd som fører den politikken. Det her var vi ikke tradisjon for i Färgen at føre politikk i utenlandsnevndene, og det er kanskje noe som vi har også om i fremtiden. Og det er også viktigt, da man huxar om at stjärnor skifta, så skal trygdarpolitikken eller utanrikspolitikken ikke knappt bli skifta, bare at en samgång har finnet mørlota og en har mistet. Han skal helst være trygg og fremme. Og særlig at man skal samstarve som trialand, eller vi trimon London. Så det er viktigt at de tingene ligger først og trygg. Og at hine parstaner har avlitt at det som man har gjort, at det er halvparst. Ja. Og selv om det er sånn at hvis vi ikke stander samt her,
så hatta trobløgjen, så rødsfellesskaperen vøyker. Og vi må også minnes til det at, ja, vi kunne ganske skifte til neste plass, ja. Ja. Vi kunne kjenne vi nære, selv om det skulle färger vara väl vid ödland. Alltså, vi lever av att sälja fisk, eller fiskavörur, och självande skulle vi sälja till ödland. Vi skulle sälja till USA, vi skulle sälja till Europa, vi skulle sälja till russarna, vi skulle sälja till kineserna. Det ska bara vara frier handel. Det ska inte vara bonde politiskt. Vi skulle sälja till Atlantheim. Vi skulle föra oss som en fri och fåglar till det här att sälja. Men vi må vara arbeid vaksen og være åttanruds politisk byggvinn. Og så det som lagmaver har jo sagt, vi vil nødt til at vi må velge Vesterheim. Det her vi tar det til. Det den frøye parsten av heimen, så må vi velge han. Det skal ikke være noe i om hver vi tar det til. Og her stender øyne at vi må få reier linjer i røysen. Og det betyr bare her som føren til at vi må sørge for at det semja i røysen og ta vi spiller ut mot de store. Og her kommer så hese lovsradaren inn i myndene, og ta djeva vid, hvis vi sier ja til det, finne en løsning, og et klart signal til utheimen, øysen. Og det er sånn i det at han frøyheimeren hever en skipan, en avværing av skipan, eller sier fra skipan, som røkker holdt fra Kanada og ned til Europa. Men i färgen et dekt rum i skipan. Og det det som radaren skal dekka. Og så kunne man si at hvor skulle vi blandas på det her? Men det en självfylja. Så kunne vi være bekjent at Vesterheimeren har et hål i sina radarskipan at vi ikke kunne ta oss sammen og si ja til å sette radar opp på färgen som samstarvar vi hinne parstanar i fria heim. Og et annet til at som vi da er hos om, og det at vi i USA bygger 330 millioner folk, Kina 1,4 milliarder, og i Russland er omlag 150 millioner folk. Vi er akkurat luttla rujtje, som er 6 millioner Danmark, og 5,5 Färgen, og Sintomar Grønland. Vi er jo en pastor i hessen her forhandlingene. Av tog er vi røkka fra tyske gransen og opp til Norskpaulen. Via Färger og via Grønland. Men vi er øyla få folk da man husker om det. Og tenker vi så å si at fra Skagen og opp til Norskpaulen, altså hvor skulle vi være vi i storpolitikken til Kina og Russland og USA halt här upp. Så är vi bara 100 år. Kan säga vi 15 000 folk. Vi får alltså torrare för 50 miljoner. Så det här är ett höve som vi har att vi där en pastor av rutsen. Och Danmark har öliga gå förhåll vi USA och ösnen tar hjälper till att vi där vara hårdare uppe i og i akkurat parst i heimen og oppi i ert. Så det anker som sier at hvis vi setter en radar opp, vi er vel så ikke bombemål. Her er det en klogemæver som heter Peter Viggo Jakobsen,
professor og Institut for strategi og krigsstudier i Forsvarsakademiet, som jeg var funnet vi i var under konferens som var vi, som sier at arktiske kapasitetspakken som radaren en parster av, genialt skru av sammen, så han kan sudja, men ikke skjauta. Ingen helder. Helder ikke Russland kan ilskast inn av at et land vil vite hva hender i egen nøtje, til okkara retter og arbeid. Og i munnen en feller radaren under det, som man kan gjøre utan at tidligst aggressivor og provokerande av Russland, sier hesten her Peter Viggo Jakobsen. Og akkurat sånn det. Hvor skulle det være noe aggressivt om føringer sette en radar opp til å sutja hva hender i okkar øke, og som ikke kan skjøta. Samtidig som russar seta hernavarstøyer opp i alle kustene, som tar seg forsvars, men det kan alt skjøta. Det en avskyldig radar som bare skal sutja. Så her borde ikke være nækar iver om at det røynet varsla for jeg skulle bli bombemat. Det forskrekja folk. Og hvor skulle vi være røynast etter verden til en kjeta av radaren lukka fra Norge Kanada til Europa? Hvor tror vi sitte ånd som hadde etter fergen? Det er skallig, så. Ok. Ja, nu har du spett, ja. Skulle vi skifta? Ja, så får jeg takke sammen om at utenrikspolitikken han fyller mer og mer i fergen. Og til det større tydning til at utenrikspolitikken blir forenkret i ødlomparsen av regionen, det har vi vært i åren. Og vi standa nek sterskare saman, og vi må ha samt. Vi må ha så reie linjene som er vi det samt. Og må kjenne okkar arbeid og være utenrikspolitisk politisk byggvinn. Altså vi må klare å halda avtaler og øysene halda tatt, altså ikke leka oppløsninger som jo trona ut. Og så det at etterlitsradaren, han kan gjøre klart signal til henne i utheimen. At videre vi. Og vi gjør oss ikke et bombemål. Det tvørst remote. Jeg sier tvørst remote, tror jeg at hvis man husker seg at det et hål i skibanen i fargen, som tar til å smadja seg i jøkkenen, gjør det ikke øysene en viss fara at vi har en små vi her som åndes her, altså, man kan ropa seg forbi. Det øysene. Øysene trykker vi i hessen radaren her. Så hadde jeg at tid skulle få lov å sette spårningar ved sitt. Jeg var spårningar til meg. Takk for Edmund. Du kan gjøre en hånd. Ja. Ja, jeg kommer med en mikrofon til den. Marka foringar. Ja, jeg spør efter. Det är viktigt. Kan man då vi marska foringar mittlen för Danmark? Ja, alltså det så snart att vi har ett lagverk som du vet, det första lagar och Danmark är såna lagar. Och så har vi då en lagar som röker alla väg. Men det är ofta att demoner och vad du kan stå i Danmark eller du kan stå i Färjön. Det kan galda att du ska flyta för en pension till en ära till dömes, eller en arbetslöshetskassa i en annan, eller du färst ur en skolaskipan i en ära, och så framvis. Alltså alla dessa skipanar som du ska stå i middelen, som man rönder att synkronisera. Och här som man inte kan synkronisera det, här ger man en avtal om
kvärt galtant att ta det hoppar ur ögonen i ojen alltså. Så att det inte stramtar. Självt det här det snurrar sig inte om pengar i grunden. Det snurrar sig om ja, man kan säga att det är öjla viktigt för han som där räkar, men det betyder nästan inte för pengakassan i systemet. Men och det kan låta som att det är bara småting, men det betyder öjla nek för han som där räkar. Han som vill att läsa, eller han som flyter en pension, det betyder öjla nek för att vi kommande sitter här ett halvt år och bojar inte så det inte är löst. Till sånt ting alla tøyene. Tack. Och så är det självande vi skifter för skolläsande i Danmark som till dömes är från drottaren och allt det som sambandsflockaren har. Jo, finns ju. Ja, CPR-nummer och så framvägs. Det är de har små men jag ner hatt nummer bara det. Vi har en spårning här Edmund. Ja. Ja. Edmund hade varit höra, men det är varit höra. Det som jag kunde också med att sport det är det här politiska processen. Nu är det kort nog så långt och till vart eller vakt stora debatt i förjon och så är det alltså. Och så sagt det för där när hade mål i ångsvägna man kan säga att nu blir det avgräst och man kan sätta något och göra att han av och säga vad ska att nu är nog vitcher för fram nu ska en politisk beslutning tas. Hur så sagt du på det? Ja, alltså det som är varit om alla det är att det är gjort en patche från danska staten på halvär miljard till det här ändamålet och jag tror packan är 400 miljoner det ska 400 miljoner att lägga till radarsystem i färjan och resten är en föresvitcher. Jag har skilta så snart att ha boja bära efter det föresvitcher. Så för mal igång. Men Ivan läst ligger en nejvar planer om stand. Det är ju nästan säker på att det ger. Men det börjar alltså efter vidger i färgen. Ja, inte? Afghanistan krutjuset, ja. Okej. Nu säger Lögman det att Afghanistan krutjuset har utsett vidger. Och Danmark. Fonta röjna. Okej. Det är en fontarö som ska vara i Medelfärja i Danmark och Afghanistan krutjuset har utsett henne, säger Lögman. Han var ett näckbete med sig vid skitten. Det var bara om den här packan som var 1,5 miljard och var 400 miljoner i Göta i Färjar. Jag var bara också att det bojar efter vidgören i Färjar. Men krutjuset i Afghanistan är ombart skumpat av det. Men vad är det så här sammanhangen har skett? Det var tidigt uppåt nu. Dagmar sitter här och tecknar uppåt nu, sammanhangen. Vi tar en spårning här Edmund. Ja. Ja, jag husker att snacka om radaren och värjepolitik. Men vi som parst av danska rujtjen gänga vi inte efter det grundlånet som vi tar, va? Jo. Jag kvar också att de... Jag husker att vi följer med gänga efter det danska och åkara grundlån. Ja, så hvis du husker om utanriks värjemål som tackar utgångsstöd i det danska grundlånet. Ja. Ja. För hur det blir så att det är bara danska folketinget och utanrikspolitisk nämnd som förr tandpolitiken, värjepolitik och utanrikspolitik. Och så är det sjövande stöten som utför det. Men han springer ut ur nämnden här. Och det är samma grundlag som vi tar. Men vi tar en ära större skivarna lån och som inte tycker hatt ordentligt för tog. Här ska det inte stå på. Här var Esna spårningar. Ja, tack för Edmund. Ordentligt gott inlägg. Hur vi möjligen kan för att frianställda eller avtalar nu vi får snacka uppmärksamhet omkring Gerardar och Arstis och sånt. Jag tror också nämnt att det kanske är möjligt att man kunde finna fler frianställda vi EU vi USA och det var det ena och hit var det vi CPR och sånt alltså. Ett annat som är viktigt här är att få samma kurs CPR och det förska Petalskiparna. Så att säga att ta en CPR blir upprättat så rycker på någon så kommer det sen hem i åkra skipa. Det annars skulle jag inte bruka det i hälsoväskeln. Ja, sånt.
Ja, det här tekniska vid att det är bättre om. Men det är bara röjsa malen så skulle vi arbeta och göra vitt. Ja. Hit vi handelsavtalen, det här körer vi skilta av landståren och lögmannen. Och det här körer med Åvastan och EU och lögman. Så det här alltid i gåen hånden. Och om det hjälper vi radaren, alltså, det kan inte ske något om. Men ett samstarv som virkar i förvägen, det ger vi ju signaler både till USA och till EU. Så jag vill säga det att det hjälper att gå sig till. Alltså, det ger inte värre. Jag har alltid haft var TV-mästingarna som var. Tusen tack för Edmond. Jag har lust till en hånd. Så får vi fra utenrikspolitikk til helseverste. Magne Moore formør i Folkehelserannen og en professor i Asetsen. Og han fer om noen få minutter å greie kom fra hva tøtning at helsegodt liv hever, ikke bare for oss selv, men en for helseverste. Ja, god dag, Jon. Og begynner at jeg er klar. Tycker du hører meg, ja? Ja. Yes, stora tack för det att jag slapp att tåsa och presentera för dig det. Och jag får visa några töl som visar center om hur det ständer till vid Folkehälsan i Förjön, men även ganska några internationella töl. Och så kan jag kanske komma med några perspektiv på avbjörningar som hälsoverket ständer för i kommande töjen. Det är några goda mynter ur varje hembygd nere, det så känner du säkert. Men ta maten som hälsa vill definiera det, i mån till kanske hvis man får attretoy,
så handlar hälsa öliga nog om välvære. Här det gott fysiskt, mentalt och socialt. I mån till ganska bara vara fokusera vår mot att unganga blir sjuker eller det som varierar. Så hälsostöva till att man häver en inte sjuker ganska man kan gott ha en ringa hälsa så man inte sjuk. Det man inte trivs, vi häver det gott. Så det är maten som också snackar hälsa utifrån det. Och ja, vet inte om det vi får skifta där nu. Ja, hatt det här något tull från en OECD-kanning och det är ju inte limer, fotolimer och OECD-fällskapen på grund av rutsrattaliga stövande som grejer ju. Men och har också provat just en OECD-kanning som hickar sin rätt trivnaje och liv i omstövon i förrjön. Vi efter det samma lasten som OECD-landet Nigeria. Och det som man gör till att man hickar är att variablen som hur folk bygger efter intök i arbete, för social och nätverk folk är ju i uppbyggning, omkvarve, här man vill andra mat, där hur ren luften är, hur rent vatten i förrjön är. Samfällagslåtöka hälsa, hur nögt folk är vid löjve, hur tryggt det är att bygga vid landen, eller hur tryggt borgarna mäta det är att bygga vid landen, och jaunvar med fritid och arbete. Och hvis vi kritter her til høyre så viser jeg indikatorene der viser i 2013, 2016, og i løtene gjør også en av 2021-kanning, så nok så kjøtt så har jeg tøl for 2021. Så at det et eller annet sted et måte for hvordan godt land følger livet i. Og hikk man har bøyle, så litt jo nummer 1 i verden, inntøkket litt jo kjent av blåse, det er OECD-landene som det rykeste landene i verden. Och lite öliga gott för att omkvarve samfällagslåtög efter andra land som ett andra land mäta inte att alltså det ser ut som att föringar har ett öligt en öliga tryck på att det politiska systemet för en rika väl men även att politi och domstolar och allt så rikar som det äger. Och det är då någon liten gång väl hälsa ligger här agenda 3 agenda plus och så vidare ja så lägger man allt det samman så var det en världssensation i norra i 2016 och att norra var bästa land att leva i världen men här lite åker månader framför. Så ska man ta det här för hatt och göra just kannisna i förrjön men och göra han efter samma last som OECD-fällskapen ger. Så fyrträdnar är att ha ett fantastiskt samfälla framme i ordet förrjön. Så det är avbjörningar som lyckas för framman och i folkhälsan ger löpande kanningar av ett möjligen. Och förra kurs år ger en stora folkhälsokanning och trunare kanning. Och i 2019 gör det kanningarna här det var sänt ut spårnaschema till 6 000 föringar, här 3 000 svära till öliga gott. Det är ett högt svärprocent och då är tölen i öliga avlydande. Och här spyr jag 2 spårningar som handlar om liv i omstörre förrjön. Och vi ska kritisera så har något som övervägt som är väldigt framme till som kör det ett tal. Det säger inte allt i röver. Men så är det en avbjörning som gräver landen vi att i 2015 ta kan inte vara gjort sust. Ta gå 60% av förrjön som vi har för nog och ta tal är så vuxit till 22% 2019. Och hit tycker att obviously övervägt så är det eisen gånger till att skriva med. Och det är just till trenden som är i världen i det. Alltså kjallt och till landen som inte har det så gott och inte har så goda fyrträder som åkra så gånger här stölden till skriva vägen. Och hit man är att kvar lite så för resten av världen hur lite några föringar vi har för något till 2 dringar och föringar vi har för något så är jag i höll någon av Islandet som är till land i Europa där det sänder ringas till och här snörs någon och inte så långt från USA som ligger ringast innanför handavariabel. Som sagt så är det bara ett mat
Men några som kanske sätter ting till eftertanke. Jag vet att Danmark så ligger det här 91%, månader bättre. Sverige, det ser man norra ligger vet bättre efter och land som Korea, de ligger så öliga väl, det syns. Är snös. Men så prövar jag att EU-väkt fördelt av män och kvinnor, och män och kvinnor. Kvinnor säger man så. Det kan man gå se, det är inte som jag alltid man säger kvinnor så det är en gammaldags eller så som man äldre kvinnor, men när jag säger kvinnor så menar jag alla kvinnor. Ja, men så är det. Så hittar från 2015 till det blåa och till en god lidron i 2019 för män och kvinnor här och nere. Men så ganga tölene skaiva vi inte så nog till mannen men så stäckliga till kvinnor. Bara från 15 till 19 så är det ting som ganga öle shortan skaiva vägarna och som är relaterade till hur ska vi välja att leva livet, ja. Samarbetar vi i Danmark så tjockur stora mån blott är första män, rätt är danska män. Så är det särliga under första män här månaden stora, under månader mellan föringar och daner tar man hickar att medelåldrande mannen. Men stora månader och i tam unke så är det ganska näka som är en erbjudning till att unga efterlinjen och i större mån än tam äldre. Det ser man hvis man hickar av kvinnor så är det alltså inte upp och ner här och i tam medelåldrande här bolsnon men öjlig månader mellan förska kvinnor, danska kvinnor. De ung. Och vi ska kriga till en öron. Vi ska pröva samla det samman med en öron variabel som det vita vi för ohälsa som röjning. Om man sammanber Danmark och förjar eisen till så röjja 16% av föringen där. Det är öjliga gott för att kosta stå till och i för 20 år sedan tar rökt nästan hälften av föringen vuxna. Så det går där rätta vägen men det som är sånt tjejligt det är att det är så på underbalkan är det blåa till föringar och det gula till så daner. Så här är 4/5 kvar föringar och i till unga bolsarna ner röjcher än kvönte. Och hatt är det som är uppvuxna vi röjcherlåne som kommer senare till att det är som är uppvuxna vi upplysning och man inte röjcha och man inte röjcha inne och alla stins ner. Så man kan säga att tal är för ner efter men här som balken här röjcher minst lika illa som tar balkarna som är långt uppe. Så ett annat steg här vågar fejla och här snöj som vi har fått tölna långt ner. Och lite månad i häckre en danskare intill att komma upp i cirka medelåldrande folk. Och hoppa på boi här och det som åker sitta som folkhälsorå och röjna att skilja det är hur ting hanga samman och tycker jag ju hörst att rusevner kanske är en växande trobla i samfunnet. Det halvdagar det är och halsmålare har samman vi Lökmansskriften arbetar nu vi en pröva att få mer information om öde och det ser ut som det är en växande trobladje och har inte data på det. Alkohol och så med ung är kanske ett större problem nu än det är och röjning kan också snacka om. Men åker har så valt att fokusera något på att han övre parten här att vissa åker skulle få hetta problem i vårt samhälle och så trycker vi åker som folk kanske inte på nödvändigtvis fler hundar och större ättelit och hettar och hattar. Det är inte viktigt. Släck det. Det är inte något som ska tagas väck, men det är inte här man får lost trobläggan. Då är det ganska problem som är symptomer för något annat. Så då är mina åker att hvis man kan arbeta vid hästen variabeln, vid trivnaje, vid att styrka socialbond med människor, att syrka för att ung folk särskilt är parsan fällskapet, att syrka för att rörsla och kostar, svåner och liv i hotter är gåor, så mäter åker att borgarna själva vara stärkt nog att klara att administrera hästingenjörer. Så det tryck på åker på, går som folk alltså. Det är inte allt som håller det. Men och tryck inte man kan låta sig vi borsur sån troblägen som är här.
Hvis man så hikker at EU-vekt atter, som jo bare et mat for livet i åtta, det jo bare et enkelt mat, og man hikker at synder at hvordan sånn imiskjør bolkar i samfunnet ut. Her har med andre løntakere og arbeidsleis, 4 pensjonister. Så det her som trobeleggeren månande større til fritidspensjonist, eller 4 pensjonisten og til arbeidsleisen enn til løntakeren. Og det henger eisen sammen ved utbygging, så folk vi langt i utbyggingen litt bedre i svinsjen. Så det ser man eisen i æresten, at helsestøvet henger nok sammen vi sosial og vi skiften til folk. Så heter eisen noe som meter man en knapper man eier at kunne skru på. Så at hvis heter her en baseballkamp jeg som før, det kunne være fotballstøst eller håndballstøst for gjørs det bare først. Så det nok så tro på til hessen at vi er via. Så tror jeg med og reisen at sånne ting, hvis man kan skapa et samfunn som lykkes hessen, så har man større mod for å hjelpe timen som ganske i hessen bolken. Så det kanskje et her som det har hørt nok snakke om, og det at dere då har suttje øyla tøylig og gratølen, at det ganske ikke lukka lett å være unger, eller å være unger vaksen i det som du vil være. Og dette her så salalig helsestøva, og bruker en variabel som heter perceived stress scale, som baserer på flere spurningar, man sverar, man vil ikke spurt om salalig vidskifter, det er dere bansk hvis man nevner året svalar luft så för folk beina vill säga folk att det är så vana brukar hotet ja så för det beina säga jag har också svalar luft då så för omgång att det så spyr man om andra ting och så kan man så räkna sig fram till om den svalaliga hälsostövan tja unga folk är god eller inte. Så det här kan man säga borgare som har en svalaliga hälsostöv som inte är god, som är ring. Och här så tycker jag att det ser öliga gott ut så medelåldrande förring. Fram i urskärande alltså. Folk måste aldrig ha det fantastiskt för. Baserat på att. Men och så jag tror på lägger här nere i inkre balkonen och så där smyra chargenton and chadrunch. Och sammanbygger efter här vi Danner som är ett eller Danmark som är ett samfälle som Lloydstockra som är nämnt att sammanbygger vi. Ja, men så tycker att det första män blajer, danska män rejer, förska kvinnor här. Så tycker att kommer ner i medelåldern och är så här och det öliga nog bättre och hästen öchen i färg. Vi tycker är män i hästen alls bosnon, faktiskt eisne kvinnor i hästen alls bosnon. Men några avbjörngar här utan helt unga och vi vet inte hur det är så. Men och Gita och Hitchcock International så tycker att sociala hälsa mittelung är värre, det är svårare att vara ungar och det är gångt nu att göra så kvalitativt intervju. Här och intervjua imska folkar, kvinnor och män, folk som är i imskon yrken. För att röna och skilja vad det är som det är stora om. Men det är en avbjövning. Kanske hänger en eisen samman vid att man missar öliga nog av väsen allspolsen till andra land. Och tar man och grejer lite samfälla och öliga nog färra och som över efter så bryter man ganska social band, vänskap med folk och kanske är det inte coolare att färra av landet än att vara verande och kanske det är den där känslan att sitta efter. Jag vet inte. Det är inte för att stigmatisera det som är efter förrjun på några matar, men det är ganska en reell troblad som må huxa syndrom. Eisen tar jag spyrja in till några också ockvilliga spårningar så svala sjuka som var till längre än 6 månader män och kvinnor. Så så det heter inte folk som och vet har en diagnos men och spyrja har du haft en svala sjuka som var till längre än 6 månader. Män och kvinnor månande värre tjua kvinnor eller hötöl. Så 20% av förskon kvinnor säger att jag har haft en sån sjuk möjlighet onkel sagt okej jag vill deprimera över ölanka tog men det är också också svära det lugga va. Det samma vi ska spela här då vi ser att där var tunglinte eller tungri hoa tunglinter eller luckily som eller kraftigt då. Men så då öliga nog 20% 12% så mannen och den unga balkonen och 16% av de kvinnorna så är några tydligare avbjörningar
och häsnöj. Och spyrja så eisen allt möjligt. Tar man ger en så stora kanning i 2 spårningen så kan man eisen röna hitcha att varje ting hänga samman och varje ting inte hänga samman. Och här du så senast 12 månader känt i tungan av omkron av häst som fortsättstövning är det öarna också säga vara känt vara tänkt av fortsättstövning ja, som kan vara att och grische ha kollegor till det läsande som är efterföljande att det är ganska dårst imot till vad det är att sätta big och TV-skiftene som tycker reisen som politiker diskuterar jaunan. Och tro på att jalta rockningar som du tajtoina är så går som det är nu så det ligger tre kvar som säger här som svarar ja här och är bostadsstöve eisen nog och det säger att det är 25 till 30 år gamla det är ganska kan te som kommer åter från utlandet till förra skulle sätta big eller att det som är liv i uppbyggning i förra och så skulle sätta big och så är ja. Så det ser ut som att hästetingen kan ska tälja center och ofta tar man seriöstingene till tikra aldersfolk. De flesta av tygen är medelåldrande och sin äldre som ju så vurderar så i landsläge. Och kanske många aldersfolk. Kanske har åker ringt att skilja det till åker halta för helvete då när det så går landet om det. Alltså det kan spela till att det är så alltså. Men åker är ganska ompåande och är som bossen som hävdar så öde gott. Och då är ganska här och ringt att se någon i egna hatt vid kvar ungdomar nere. Och så är negativ samband mellan att känna sig tungan i hoa, att känna ensamme och att känna sig tyngdan av fyrtjärstövne och bostadstövne så är det det hänger samman vid bruk av heilvaje, på innestidland i heilvaje, det hänger samman vid möjligen ör och röjning och vantande rörsle, ring om kostvanon. Så tog folka hälsa och som ett knyttat liv i haft. Det handlar om öjla nog om till omstör som du lever i. Så hvis man ska få folk att lösa till dem hos rusämnestroblägarna som är i landet eller röjning eller för något alkohol eller vad det måste vara så är det ganska man ska ganska skruva på några knappar som är i ärastöd. Då är jag åker med andra rönt och kost några sådana avtök i folkhälsranen och här var nu en sort hottag som är öliga simpelt och einfalt som är ABC för salig hälsa som ni kanske har hört om också. Här man röner att sälja hesar trutja båskaparna ver vision och ver samman alltså styrkt den sociala bond och ver hoppunton där så ver och i omkring fällskap som tycker är committed till eller som tycker är motiverade. Att dömas är tycker en politiskt omkörve så tycker är en bolker så vi är pastor av tycker flotche men så få att tycker isen player tycker så all helst. Det är en måte att ganga till skotar över pastor av menighet en fotbollslig eller vad det är. Och det heter picture på ett australiskt koncept där man ser att folk som är aktiv och som är aktiv i sociala sambanden och som gör ting som ger mening för det, som är meningsfullt. Det har en månad bättre hälsostöd. Och där samstarvar åker vi mellan 25 och 30 förska fällskaper om att se försvarlig hälsa. Så det är något som är ute i samhällen. Här man röjner att skapa fyrträder och röjner och fånga det som är av utav en skraplan. Så ja. Signal är inte supergott men här är det. Så det kan vara allt möjligt över vision och i andliga eller socialt eller sociala eller kroppsliga och fällskaper här ser man inte så att en fällskap är bättre än några andra det är fällskaper och samvaro mellan människor i bredast mäskning. Och över hoppunton det kan ju vara allt möjligt som man vill omsyna eller tegna eller rocka kappa. Det kan vara det som passar in i en själv. Vi ska flytta några oss ner i avbjörningen här iver och hälsovästje. Så är detta ett eller annat sted det som åker designar till och ett eller annat sted att ta maten och glöv på. Det. Och vi ska se att detta här är hälsa och liv, ett liv.
så ser man att man vill fötter här och de allra flesta de har inte törv och hälsoversionen det första åren. Så det första åren i livet här var de allra flesta en god hälsa och ju längre man kommer ut i livet ju viktigare är det förebygga. Ju viktigare är det förebygga och på ett eller annat tidspunkt så är man sjuk. Så detta vill det vara en medelperson. Så jag ser livet som en medelperson. Så det är en som dödjar ung och som färre handlar vi så är. Ja? Men hette det. Ja. Så hvis man kan styrka hända parsten här, förebyggande parsten, så att man så långt som möjligt kan ta hända parsten ut, så det ger man en stora mänskliga tjänster, men man ger en öjliga stora samhällstjänster i förhåll till att minka om till utrörsler som sjuka och till stora folkasjukna gera och till utrörsler i hälsoversionen, men det är i allra högsta grad utrörsler och allmänösen. Så hvis man hikker er folk i det som lever øyelig helsegott og fornuftigt, men så klarer de faktisk at færre gjøkken livet utan å være nesten klienter til helseversionen. Og sammenber man vi hvordan det ser ut, at de nok av de store sjukene, så sjukker er sjuker som ikke rakte for en sent ut i livet for noen annen skyene til å reka ung folk i det. Och så stäckliga vi skulle hitta att ta man töll någon försaliga hälsostöv så tycker jag att det är något som är en lång en avbjörning och är en nog större avbjörning. Framrockningar med annat hälsomålare och visa att det blir ölla tro på att få till hälsoverke i framtiden. Hvis man hickar är hur så kört till stora folkasjuknar växa. Så det blir något som man ett eller annat steg nöjst att ta stöv till som samfälla. Och röjn och arbetar vi att få folk flott hända och pjöka så extremt som häser, men i bredaste mästring att få arbeta förebyggande. Och gera det ötlen öron ötlen, vi ser nu kort i bilen och nu vi ser några gal i bilen och ser trust i däcken och är för lite så blinkar en lampa och så kör i beida vi in. Du vet att vi blir kvar av bilen och så är lätt igen. Manglar olja så får man skifta olja. Så sätter vi bilen och så husen och jag om vi snäger galet så lappar och efter så håller tätchen och så gör det tätchen efter på vägen till vita att hvis jag leker in och göra vis så ändrar det galet. Ja? Men i hälsoversionen här leder gå bilen bara köra ett annat ställe vi får någon stora mån och huset kan detta ner och tar man på bilen i vräk och kan göra efter då blir man ofta klienter till hälsoversionen. Det är kan man säga att maten som de flesta land i världen har uppbyggda hälsoverska. Så då hoppas jag att man nu kan göra några initiativ här man kan arbeta mer preventivt av ötlenösen samhället. Ja. Ja. Vad är klockan där? Ja, det finns det. Men man hickar är att nu spål i lydcentret vi ser fire spåla men hemshälsstånd och nu är det vi har blivit svårt av hemshälsstånd nu i samband med coronakräpporna men det ger öde något annat än corona ska hälsa sägas då och jag bara folk inte så folk så att här för tyna men hvis man hickar är att hette är åker det ryggas långt i världen och höjer på i här kvärt det som ger att folk dodgar i det. Så är det alla till blåist stapparna som ni så här det är sjukor som inte är smittande. Det alltså heter det till sjukorna som man vanliga kallar för livihottsjukor, sjukor som har en här orsöken är öliga nog vi livihott att göra. Det kan ju inte vara något annat ting, men livihott betyder öliga nog. Och här är det hjärtasjuka och det är blodpropp i hela till Alzheimer och demens som är ju växande tror jag då blir äldre och äldre. Det är imskrabbamanslö och diabetes och så det är sjukna. Ja? Så i akra part i hemmen här är det av topp 20 av dessa orsöken här är nutche av time sjukna öliga och knuttare att gå så välja liv och liv. Så då är med åker att man är att ha primära fokus hälsliga och att det förebyggande arbete. Men hvis man ska arbeta förebyggande så ligger det förebyggande arbete det ligger öliga något ute i kommunen ute i Badnagören, det ligger ute i skolan och det ligger öliga nog under stålen till allmänna målaranen.
Men alltså en stående som folkhälsoråd som är rådgivande organ till landstyrelsemannen i hälsomålen. Det blir ofta tropult att kunna arbeta att man höjer under ett eller ena till att lösningar lite ganska nog ärastan. Ja, det är lite ganska i vinnermålen och i allmänmålen och i undervisningar och så vidare. Ja. Så det är alltid en vans i samfunnet och det är att det blir för några kassa mentaliteter och hatt öka höjre runt chatter, hatt höjre runt chatter, men en sån problematik som är som här lite lösningar och i samstarv på tvärs av stånden under de imiska eldra. Ja. Och hoppas att du är här. Ja, och ett gott döme om det är som det ganska ångtigt att säga, det är en figur över modellen av James Heckman. Han fick Nobelprisen i ekonomi för några år sedan. Och han mente så en sån modell där han säger om kvar är det smart att investera hvis man ska öka om samflagsboskapen. Och här säger han att ju fyrr man investerar i livet, hvis man investerar ger ungkom folken goda fyrträder, det vill säga att föräldrar är lärt väl oj och är det blå föräldrar att bötten har öliga goda få goda liv i hots vänner till i livet och i badnagörnen här de flesta borgarna i samhället nere på ett punkt i det och i skolan. Men så är det nog smartare att investera här och i mån till sätten i livet. Så hvis man ska lösa stroblagarna som är vi västnande folkhälsa, vi större avbjörngon och öliga stora ekonomiska problem som man skapar sig långt in i framtiden. Så den ena måten att lösa det på är att föra in och arbeta preventivt så tydligt som möjligt och ha en ren tråd jökna det förebyggande arbete jökna liv. Tui att lötne växer det stora folksjukdomar exponentiellt, alltså det växer exponentiellt vid tui. Eisen tar man korrigera för äldre. Och som sagt så blev det omätligt tropult för ett litet land som Okra skulle fortsätta. Det är eisen en problem i Danmark, Sverige och Norge till dem så skulle sammanlökning vid det. Det har varit akkurat så med diskussioner vid här med London. Så i 2020, det är 2 år sedan kört, var mätt av hälsostånden att liv hos sjukor eller liv hos faktorer är orsaken till 40% av sjukon. Så man kan säga att hvis man ska göra pengar till hälsoverket och till det 4% i arbete så borde man sagt att 40% av det borde vara 4% i arbete. Ja? Ut från hälsorna. Ikke? Alltså, det är väl det meint ett eller annat sted. Hvis man ska dela pengar ut i samfunnet och så säger att hvis orsaken till att folk gör sjuk är primärt på grund av maten det livet. Så det här knappen man måste skruva på. Och i mån till att boja in till bilen blir vräk och så röjner reparera den som friast. Så det kräver att man rehuxar och revurderar den maten och skruva och samfälla samman. Hvis man ska lösa troplägen. Hitt alternativ är att det stannar till. Och närskast ändan så bara för att visa ett döme på USA är nog så fantastiskt och nog öken spännande land och ett som är också spännande vet det är man ofta kan lura ett time att fyra först här och så också okej om 2 år blir det så att jag eller vid globalisering som kanske om 5 år blir det så att jag och här är bara för att visa det konsortium övervägt som är ett uttryck mer än att det är ett hälsoproblem men det är ganska ett uttryck för ta maten man lever sitt liv på. Så tycker jag att i 1905 först det minnas tycker säkert nog så väl det är sin så ta hej man inte data från öllon staten men ut hem staten när man hej data här var cirka under 20% av folk någon övervikt ja störst övervikt. Okej, störst övervikt, inte bara övervikt men störst övervikt. Nu får jag pröva att spåla fram till 2020. Vi vet att det händer vid övervikt. Tjökna att det ska jag. Det är för att jag har ett intryck av hur så kört övervikt växer att det ska jag i det amerikanska samhället. Så nu får jag för att 1905 först till 2020. Så från att
i som staten här under 20% var överviktigt, men så har gruppa få år ett en treinker. Och hvis vi inte har tölen för det, 2000 eller upp till 2020, så är man uppe i 40% och här det sänder ringas till. Och så 1905 så att det sållas ut, 2020 sedan, 2020 sedan. Och hvis vi hittar att han data och här som jag visste ju 2015, 2019 så ser det ut som att åker är vi samma vi. Och också så det är allt rätt att problemen blir större och större, långt ner och i rätten. Hvis man så hickar att det är så övervägt och det är så att hitta diagram eller här ju myskar liter ju fler folk är övervägt och här det ju myskar liter ju fler har hjärtasjuka och ju fler är typ 2 diabetiker så tycker det här som övervägsproblemen är störst. Här är eisne störst incidenser eller prevalenser av hjärtasjukan och här är eis typ 2 diabetes. Då ser man att vi ska skifta övervägt ut i fysisk inaktivitet så tycker eisne att det är London eller time staten time öknen regionen här som folk är fysiskt inaktiv men här ser man det åter i 20-talen. Så det är inte något vitan och i 1903 ta visste några enska granskare öliga simpelt projekt det är en rej London bussar som de känner som dubbeldäckare och han här fyrtiden är en upplevelse så elektroniskt så har man en chaufför han försökt kört utskifter via en robot eller kör bussen själv Japan kör taxibilen själv så men så har man en konduktör och konduktören det där som gånger upp och ner och där är sociala där tåsar vi folk och där gånger upp och ner i trapporna där gånger är här 400 skritten om det eller 200 skritten upp och ner i trapporna om det igen plus att det är sociala och tar man gjort sammanbär chaufförer och konduktörer så är risken att dodga månad större till chauffören än konduktören och risken för att dodga hjärtasjuka är markant större än chauffören. Så har man montet och gör man eisen heter den kontroll trussen det är langsöjande. Då visste man eisen att folk som arbetar kanske vi postet det levde dodga längre än de som arbetar inne i posten. Så det är alltså inte det samma man säger så man har sagt det så är något i ärne och ta gånger där rätta vägen man börjar att göra små initiativer och nu är man gjort ett hälsostyrelse som landstingsmännen i hälsomål nu steg 8 för och man rör samla hälsogranskning och få mer interaktion med samhället till skrift rätta vägen men hvis man ska lösa problemen så må man vara månad mer proaktiv och aggressiv och i tillgång. Japp, det är alltid värliga som det är att ända vi av vissa digon några stortliga myntor som här sa. Alltså det är ett eller så här och grejer ja, mentalt så. Alltså och gånger fitnesscenter så kör jag niarna. I ger det själv alltså kör man igen och så alltså det är absurda eller här. Att det är analogt till tar som kör igen av vägen att jag säger någon utan Fönasla. Tack för det. Tack för det, Magna. Vi har inte ordentligt tog till spårningar. Den här som jag har vi med skänk, ja. Det var en så. Det är innanför röjpolitik av arbetsplatsen. Vi har hälsoverk förja att röjkfritt arbetsplats alltså i arbetstiden i 2030. Till spårningen. Till spårningen. Ja, så jag vet att det har arbetat sin samman vid landsjukhus eller sjukhusversionen sjukhuslastene om att pröva banna röjkinga in i hälsoversionen och i arbetstiden och allt så det är något av vi är som i skilja län. Jag vet om runtöga för det men det som Larsland säger det man blir så som Larsland säger. Ja. Okej. Och först tack för det Magna. Tack för det. Ja.
Lukka mjuta mikrofonerna. Hjälpton Anna. Ja. Vi är faktiskt kom till det senaste punktet jag skronne i det. Och det är landstorsfölk nu skulle greja fra till politiska arbete. Leo Holm Johansen han fick tyvärr landstorsmäver i Hälsomalon. Han fick tyvärr inte välja det. Men han är avtalad vid Etve Jakobsen att hon säger några år om hans här vecka. Att han är Etve så var det Magnus Rasmussen. Landstorsmäver i Ungkvarvs och Vinnomalon som får se några år. Och så har Edmund be om att få år i 2 minuter. Och en lökmäver tek samman om det senaste. Hej. Ja. Så är Ja. Jag ska se en läcka storton här. Heter en hälsa från Kalle Landsmannen som tyvärr inte kunde vara samma vi kunde det. Och jag la hans här veckna se några år om hans här öke till öke som han var där. Och Sean tas som han vi vågar till Halsomal så till Halsovärste, Klaxka sjukhus, Landssjukhus och Sora sjukhus. Näka tog som blev sett ut i korset och näka tog som är framt och näka tog som man huxar om att jag nämna näka om. Ta vi tog vi för 2 månader sedan. Ta blev det sett rättligt fokus på ösne inne i och självon och alla samgångna vi skulle sätta fokus på en mer fokus på och sjukhusvärst det nästa 4 år. Och vi hade rättligt störst egenmål inne i och självon i sambandslösningen att vi ville ha vitjätrikt som en att sätta hål att här hur får man vitjätrikt att virka och hur får man det optimalt. Och det vill vi ha som en parst av oss ner. Och man kan se att om man hickar efter tölen så är omgångt att sett sådana pengar av till rävfästingar innanför kyrkosvärste som de 2 senaste årene. Och i 2021 har man haft några fortsatta rävfästingar, några nutja rävfästingar. Och man sätter sig som mål att vi tog vi att man skulle röjna att ha rävfästingar för 30 miljoner om året. För att kunna komma näka avvis. I minnes det blev sagt av Paul Veje innanför att hvis man skulle få det ordentligt optimalt att virka så skulle man kanske i några år ha 300 miljoner mer inne innanför kyrkosverket för att skipander skulle köra väl. Och man fick det optimala borsjord. Fortsatt rättfästingar för samma 30 miljoner är det kommande hespa i årene. Nek vi färdig bøgnløs vidger og øsne nekva rævfestningar de første 2 årene er færden til KT, som ikke, og det er sambindingar kan man se med apoteksvers, kosmik og etlesøym. Det er noen skipene for å få det samlede systemet arbeider sammen, som man får en bedre gjørste optimalt innenfor å få sjukhusvers alt det virker som øynt. Og så har man også haft rævfestningar inne av utbygging av yngre laknon, og så har man også brukt noen penger på å få hakktølene bedre å fungere. Flere nødt tilpå å ha sett dagsens ljøs og i disse 2 årene. Kanskje har vi ikke vært noe røska fortalt om det. Og det er rehabilitering inni av begge Soria sjukhuset og her i Klaksvik og i Havn. Og det er beina for Parkinson innenfor Krabbamøyn og øst innenfor Søgnhølleskeie. Og i hest har man så tås om at det skal begynne å tilpå innenfor skleroso. Og det er nekka vi at du kan komme et sted å være sammenlagt i 2 viker og få en myvisa endevending. Avtala kom etter brettan om Novo Nordisk, og her har man gjort en avtale som kommer litt av diabetesøkje og helsegranskning opp et helt nytt støye. Og bare at man fyllde løsende vi, om man selv ikke var inne i sørste samgang, og så var hettere på tal. Men det ble lykket som kort og til hjørne, kan man si. Det var øtlen for en såles at det kom ikke på sjur. Man ville ikke ordentlig sette fokus på. Og det er effektene som etter kom etter banen, og enda gjørst en avtale om det. Og det er alltid fantastisk innenfor 2 årene. Først og allmenn bøyliste nærkant og gjørter, og nødt Krabbamøyns atlan verur sett av breddan i hest.
Bøyetøy innanfor neurologisk laboratorium færre fra 12 måneder nere trutcher, heter tøs med å finne, om det akkurat så løs, men det nere akkurat. Og bøyetøy innanfor at det øsne lakka har vært flere år, og nå det ganske ligget om 15 måneder, men det heller ikke optimalt. Vi vil yngst at bøyetøy var borstor, men så kjøtt gonget ikke, da man arbeider innanfor etter øke. Den første felags bøyelsen nærkrande i fargen innanfor urologi, det øsne at jeg hatt fyrre, og utbygging av yngre laknon til litt opp og et bedre støy. Tøyen til skanning stikt månande, og man enda begynner at ha åpen kveld, det man omgang gjørs for. Fyrir jeg bruker til optimalt alt til anbøyen som vi tar hva gjør godt vi. Jeg skanner stender sløkt kanskje fra 12 dagen til den etter. Nå har man begynner å bruke den om kveldene av øsene. Og nå tar Magne vær her og tar seg en synder om det at vi endevending og fyrirbygging, så det, som jeg nevnte, Janne kom nekka brettan, og så spurte Landstorgsmann om nekka rævfestinger til kommande år, og jeg skal lukka teka til han ut sørst, det ikke nekka etter, og han sier at det som han arbeider herst vi nå, å få inn i neste år til å få styrke til palliative doltene, og styrke forhold til krabbansakten som kommer i hest. Således at det virkelig omstår rundt om det sørste tøyene til øyne som innenfor pallet med øk. Så det er alltid ser det godt. Og så arbeider man for å få seg gongt av psykiatrisk og skjæstående, som et øyne høyt som er parst av malen, at arbeider vi for årene. Og så i gang vi rævfestet en mer baden og ungdomspsykiatrien. Her fløskeholser, her fornekke bøyelister, og det arbeider man vi. Og så penger vi også setter av til å styrke endevending enn mer. Det å få endevending for rehabilitering, å køyre så vel som det tilber, så løser vi lofta tølja. Det er så ser jeg stående tøtning for å kunne ganske bli visken etter, til å få et virligt, føles å få et virligt liv. Så løser om man så har kroniske sjuke, at man får til vending som man skal, så at man setter fokus til det. Så at, og her har det også vært mål å styrke kost, og sette kostfødsellærlinger, og laknaskriva lærlinger. Så vi kunne bygge opp innenfor krekne sjukhus. Og utbygge helsefrøring innenfor gikne, og i samband vi at sette tulje inn. Det er alt for meg å sette tulje inn, til å snakke nekk om det. Og så det til at gjøre en mer fyrirbyggende innenfor rusevner. Og det også mal innenfor åndra som kommer bredden. Og så arbeider man vi at gjøre et falsk helsestøyre som man akkurat sitter til hålet, arbeider vi, tror at vi kan klare bedre at det er ekne støver enn at å få det mer inn til som rikker til tjokk. Alt i alt. Så det ser jeg nekk som henter innenfor etter øke. Og jeg var veldig fein at det kom at det var opprettet et heim som var virker i Klaksvig for de som var søgnholderskeia. At det var 15 plass, om det så var her et ærestende, men til at det kommer i fargen, til en mangelvare, og tar man også setter folks endevendingene, og så fer til hjemme, og også bare til omlagtning og til å bygge fast. Det en salgsjen så, det omgang hent før, og kanskje vi bare snur røst til å fortelle hva det som gang fyrir. Det en rød av tingene. Det ser en som heter samgången her av avtøkken, da man hikker et velgerkanning, så det ringt av sutja ganske at det så, men vånen det skaper etter glede til mange i samfunnet. Vi tar just nek for å fære fra atlant til handling, og vi tar aldri framvitt, og kanskje være sint raskere for å fortelle for folk hva det som i gang. Jeg skal enda en forholdelse fra Landstorgsmannen som ikke for vi. Takk for. Takk for det. Jeg vet ikke om det er noen spørninger, eller om du vil svære. Ja, hvis det er det ser ikke så. Ja, det gjør det bare Magnus. Ja. Ikke noe tog etter. Bil. Jeg skal spørre om det er her som er en Toyota Corolla, en Gullian. Om jeg skal la stave en bil og slipper ikke ut. Nei. Så er det Magnus. Rasmussen. Landstyrsmæver i omkvarvs og vinnermål. Kjør vel.
Tack för det. God dag allesammans. Det var för en hattla och folk skulle bli med. Jag finns ju 20 minuter. Jag gröjar från alltså det politiska arbetet. Jag kan få se att det är att som det vita så är vi landstyrsmöver i månaderna. Och så jag också kanske lyckas säga att jag ska se hur grivet an tar man och kommer ganska nog så knappliga. Som det vet så var det borgarstjör i tjej 8 år och det rona och en av de stora kommunerna. Och ta jag så kom ju i ungkvars vindmalareje. Så är näka som lojtjest och till man i en större kommun och här en omsättning. Och ösne i en raj här en omsättning. Så akkurat som tampastren vi att du är lojare och du är en omsättning till paralleller. Men så är det politiska. Och när jag kom här så bytte jag självande att jag arbete som undanmäveren Helge Abrahamsson har haft. Jag kom här och ta första är jag gör till att få ett överblick. Alltså ett överblick över öke och ett inte bara vinnermål men det är ungkvars och vinnermål. Rätteliga vart främt det unga och det har sagt att det gikar en förra past ringer kringvarspe och spyr vad det menar om Havastavaju om hon är borardik jag inte ringer dig och spyr om vindmedellunter och om kvalitet så ringer dig och kanske spyr om barselsskipan. Alltså det är ett kämpestört, det är öjliga vittfävnande. Så jag har inte finnet ett överblick och ösne kvarje mal lite av skrivborden och så längt det är kommen. Och så lyckas som att det var inte nöker mal är mera te bänko på att man löser sig det nu nöker är mera längsikta. Och så har vi den här mannen lyckas som rönta kosta och i några balkar kväter det som är ordentligt avtråkande här och nu som mamma abanna vid böjna vägen och få löst. Och kvärt kan boja lite center och kan boja sen långkor. Och jag får nämna några av de tingna. Allt som fällt i ögonen alltså det är det vantande arbetsmäge. Vantande arbetsmäge. Och det är atlastes. Alltså det är fläckaversion till bara skipon och det är färravinne hotellen och det är atlastes vantande arbetsmäge. Och så är det till utlänningalåne. Här övertog man omsättningen av arbetsuppehållslöven i 2019. Men akkurat som processen för att implementera det så är det när vi kunde säga det att nu är det vi som styrelsen är det är inte kommit mal. Så tog måste jag köra det liksom med 2 ett stort sikta vad kunde vi göra ordentligt kött och vad är inte långre tog jag att vi skulle bröda några utlänningalåne så ska det göra en falkatinch. Och det tänker alltså ganska ett år eller allt annat. Och så har vi hukt på några ting kvärt och vi kan göra här nu och if I inte sagt man säger sagt allt men jag gav av om man får klara akkurat och vi har varit förhandlingar vid danska myntlögar och till det kvärt kunde vi göra rent omsättningarlig utan att en lån. Och jag har alltid att här för några ting att appara till som är vana kunde komma man säger till sköntar rättligt kört. Och det är med annat här, hvis jag kan säga lösen med annat här att det tar så länge tog för att alltså att man liksom man ska ha omkring för att trea en trelandsborgare så är det mannans vis åren det vi allt det är skrivs så arbete för att man kan komma jag och näka vi alls och så är här flöjre ting. Så det är brukt nog snacka årskopa och samstundes så är ett annat mal som hänger sen samvis ner till integrationslån. Och när man snackar om integration så alltid vi kvarsta man blandade syntes samman. Det är ju att det är arbetskraft. Folk som kommer här till att arbeta. Och hit är mer familjesammanföring. Det kan vara en människa som färger sig en utländska kona eller en försk kona som färger sig en utländska man och kanske att jag böten åren till som kommer här och så vidare och kommer i skolan här. Det är integration. Vi har ingen integrationslov, men det arbetet vi har satt igång och det har vi ännu finns som man säger av borre. Och det sitter vi arbetar vi i Rannon. Och tar vi så har snickat det till så att vi inte att det är skilda gott. Så för är vi här till samgång klockan och säger vad säger vi med det så för det allmänna höjring. Så det teker oss inte att tog men det är ett mål som jag sett fokus på just nu. Vi har lagt politik och över nämntor. Allt det vi ungkvarve, grönare orsko,
vi da har ikke, altså, den verlagspolitikken som ble gjort i 2009, han strekte til 2020. Okej, så inte nu, men det är så vi är för arbetsgjort. Och under Mauren han har haft liksom samskifte vid flockarna och det är sönder allmänt om det. Det arbetar jag tycker av bara uppåter. Och rent att konkretisera det så där att och så färger nu till de politiska flockarna först och flock, alltså samgångsflockarna kan se vidare med det och så till alla flockar för jag vet om vi ska vara samt. Och i 2019 var det samtlagting som tog under vid verlagspolitikken och det och jag vet att ström bättre. Så temal är ösn rättla ner. Så ösn med naturvärnarlov. Alltså vi har en naturfringarlov av det något från John Fjärs. Och så igen är vad som kallar lite bryding men alltså nu är alltså altrusar så ja. Så vi där bruk för en naturvärnarlov. Under våra samgång arbetade vi i en väldigt stor packa som det kallar för natur- och markfältesloven. Och det ständer i samgångskällen och låt mig säga att det är samgångskällen som är bolren under tog som arbetar vi. Alltså det här är färre lukka som kvart har vi det avtala. Att det är samgångskällen när vi skulle tillägga henne. Alltså det är faktiskt den loven som man så röjner att sammanskruvas inte. Det var inte undertöka för henne hela tiden alltid. Först anstå eller samgång och ta helt. Det är också ett spännande mål, men det teker det sintra tog, men det är mål alltid som är gott att förhållt vi och som är nejut. Då kommer vi till gång till Heja, som onkel nämnde här där. Och jag blev spurt, det hade jag var först spurning effekt på landstorsmäv och att det är inte om man kunde gå Heja och kvant det var någon atlastes. Och jag visste för att han spurningen så jag säger bara att det får jag svär på. Hvis jag meldte pura grått ut att det är allt, kvart så samråst om. Och min uppgave är att röjna finna en semjo. Jag ska finna en semjo. Det sänder i samgångskällen. Jag ska röjna finna en semjo i mittlen gäröjarnar och jag som blir färravinn. Och det här arbetet har undanmören arbetat näck vi och det här är så vidare. Och då kan jag inte säga akkurat att det enda vi. Men det är alltid hoppas jag få avklara alltså vad vet jag ber alltså näkakört alltså i snarare. Det heter mal som är kort också lunch. Vi kommer också till heter vi Orsko och elvaiting. Det är nog snägt framme. Och det är framme allmänt också med det vi ser och privatisera ser och knusa ser och allt det där. Det är akkurat som att allt var för på köra alltså. Här har vi så haft nu samma förhandlingar vi ser Loschlen ser och så vidare så vi sitter samman och ränna snack om tingene. Och jag så inte körs på att alltså vi först kan biten vara så stor att man bara sätter han i halsen alltså det är inte säkert att vi klarar allt som det lockar men hade vi klarat näka så vi det som det framgång alltså vi kunde få glio att det är så hur ser mot mål att vi går se få några ting att skaffa att görs någon för att kunna bröda elvärdingar låna så det är förhandla om det och det är alltid ett spännande mål och till när vi sätter fer och det är vi det gröna orskskiften och det handlar också om vävlagspolitik det hänger nog samman och jag håller lagmar som säger att det är vi framlösning vi ofta kritiserar kan nitta det alltså till en grön framlösning vi skulle så ha allt grönt i innan och ta vi framlösning inte grön men här händer ju en brytning nu det blir månande mera av gröna framlösning och här skulle också lägga en plan alltid nog så länge var framåt toina så när man doserar så här man säger luntorna ja så är att jag hade det var förut lagmar eller att han Kaleo som i 2014 eller 15 starta i och så igen är nog lite hänt att görs undanmören han tror jag så ja så sen samgång ska ju hända inte näck vad du görs det men nu händer väl näka framlösning så in till näck normal alltså hvis vi tar alltså vinnermal är nästan kommande vinnermal alltså vinnermal vi tar inte näkan åriga vinnerpolitik sen 2015 helt inte näkan åriga lamponarpolitik så sen det bäge i samgångskällen och här vi sitter i lamponarpolitiken så hugger jag för åriga lamponarpolitik vid det begint på sådana lag så ger inte näkan anna rockni vi att görs någon och har kanske livor ta vi ska ge liot så vi hugger om att byta det sen sånt där man finns ju en 3-4 och att lamponar och någon samstundes som man arbetar långsiktigt vi lamponarpolitiken
da man sier ikke vinnerpolitikker så passer det ikke helt til ikke sånn iverordnet, men man hever politikker for skal vinne grøyen her. Vi tar Erling til en kjempestørre vinner, men vi tar også en ekvar her, altså i versetere vinner og små vinner, her noe røyvo i. Jeg har aldri at vi er sikker ferdig, no? Ikke det? Ja. Ja. Takk for det. Til en ekvar rett. Takk for det. Takk for Magnus. Er det noen som er spørninger eller vi mestinger til Magnus? Nei, så får vi at jeg var til Edmund Johansen, Folketingslim for Sambandsløsjen. Det skal være stått tøyen for å hadle sjokken. Takk for en god fondtid. Jeg halte at jeg som fondtiden har vært overfra gauer, lagt meg over hei en utrolig gauer røve, halte jeg, opplegget sjokken. Og kritikken fra salen var ordentlig gauer og har givet stoff til ettertankar. Så det er at man kan si at nå det som folk var avnøgd om, kausen retta, og landstyret har hørt på forsamlingen vil. Grunnen til at jeg tok året, det var Jasper som inspirerer meg. Det ble vel til at håsa en budskap nyer, det ble også vel til at håsa en flokk nyer, politikk nyer. Men det har vi ånga grunn til i sambandsløsjen. Vi tar hvis vi hittar etter, og i samgången fra 94 og til nå. Vi tar vært 16 år i samgången. Vi har haft 13 år vid lagmannen. Vi har haft 30 lagmenn i disse hele togene. Og vi har haft en talfrøying her som har fortalt dere. Vi middelrøykaste land i heimen. Vi middelen de ettenrøykaste i heimen. Og vi middelen de jaunaste i heimen. Så ørslydet vi sambandsløsjen at han har kreppene har vært fantastisk, og vi har vært vi i ødlenes ned. Og hvis vi ikke etter hva det jøgnet først, og hva det var først til det, så det skulle vi ikke ta hva alle lærerne, men vi har åter og løgmenn, som vi har haft en stor avvarska. Vi fikk nødja storskipan, vi fikk landstoresmann og arbeid, vi fikk nødja omsidning, og vi har finnet et veldømme, når man tar Klaksvik her, til ikke kjellig godt, men jeg må konstatere til at Klaksvik har så gjerne haft et fast ombå. Så jeg gledes om det, Gus sier. Åren var der rettelig avvist, men nå var det hver jeg fyr. Det var stort til det. Og så har nåværende lagmøver til Askrande, det er jo møvelig. Jeg vet at utenrødgesmål og verjemål til i Danmark, og det kunne bli omgang til i betek. Nå har det øysene av skratjåken. Så hva har vi ikke nått i sambandsløsjen? Nå skal det gjøres. Jeg skal bare si det. Og det vi ødlån løsning av folken oppas løyp siden 1906. Takk for Edmund. Så det seneste året i det, og det løgmaver og formøver i sambandsløsjen, bare Astrid Nilsen. Gjør så vel. Ja, takk, og takk at så mål, og jeg er veldig glad for fonten der, må jeg si, og tror ikke vi må vi da finne de årene vi har vennom som kom etter, eller vi kom etter. Jeg skal bare holde stått ganske ettersom det var en avhverder 17. parter aldri. Med landa formar unga sambandet som var utvist ner at ja, men altså, vi har ikke bare veverlagspolitikk og så videre av skrånene. Vi vilja allt, men vi vilja ta trätt. Och det man vill ärligt säga att det glömmer vi kanske som är i politiken i dagliga. Jag vet halta det, men det är unga intresserar sig bara för ödlen hinner som vi inte intresserar oss för. Men nu är det så finns det därför så får man några samband. De vilja allt
det som vi gjør omfram noen andre ting. Mittelen annet Bologna-avtalen, hun vil arbeide vi kan opplyse og si. Og det er vevlagspolitikken og omkvarven og grønne skifte og alt det som vi øyne har sett av dagsgrad. Det er noe som ungmannafjellet ganger høyt og på i. Og jeg må lykke å nevne det her var så at ta i Marion Hansar døtter som Edmund sette i starv som lagmannskjører at han første egentlig under de nødte skipene, store skipene. Hon sitter i 25 år og han selv Johan Joros satt i kan vi ta nutt og 30 og halvtid til hver. Han satt nutt og 30 år. Så jeg var nær åren og så vi finner heimastyre har det nesten bare vært två stjårar ut i Tinkanese. Han øyne satt ut ved nutt 30 år og hin satt i 25. Men ta hånd frafranga løt av for henne. Så var det her, nå skriftet jeg Peter Frank om at han stod under brusen da Johan Dahl ringte. Ta var faktisk 3 empatsfolk som skrifta og satte til at Marion, hon ringte jo tog ut i var nottena og morgenen tulja og kvalitet og så videre. At det var ikke jeg trodde at de måtte skrifta og si at det hadde steg under brusen i Lasberg og i Ankon og ta telefonen vid hakst og kvinnorna i farga land i allmän omsättningen. Det var nok stått til høyre at Peter Frank var kommet inn i politikk. Nærmast av samme hatt. Stefan Losse, du snackade om det här med James Bond, No Time to Die. Och det är när kom till att Rydsfällskapren alltid i östen ska vara bestående och ska aldrig dö. Och det är så något vi arbetar med. Och det som sker i Rydsfällskapet i ögonblicket, det är ju det att makten den flyttar norrpå. Det är det som sker och det må man följa med. Och därför är det utveckling i Rydsfällskapet att vi nu är fälles om udenriksanliggande, säkerhetspolitiken och så vidare. Det är nödvändigt att vi flyttar oss med tiden det går och det är ingen tvivel om att makten den flyttar norrpå i riksfällskapet i ögonblicket. Det är jag hilst Mette och du kan också hilst i vänster tillsammans. Men och tack för att ni kom här och det var gott att höra en hilsen för er också. Och Edmund Johansson, ja. Jag ser det så är man kommer ju utan om Edmund Johansson. Jag vill säga han är the grand old man i sambandslös. Det är kärst inte borster. Kommer på i sambandslösen 1905, 1984, sätta löktinge fram till faktiskt 2019 vi har en mittenbillig här vara folkatinge och allt det här framom. Och sitter framhållande av folkatinge. Inte den äldste en gång men uppjöj tajmen i äldre rätten under folkatinge. Det är alltid flott och olja vit och innanför ötter och så vidare. Och han kom in och ett här vid politiska, tryckta politiska och så vidare. Och så var det en som sport i salen. Ja men kvärt nu är det vid kyrkfällskap de skulle hålla under grundlagen. Här må man bara se att grundlagen är en støyping, onker sier hon statisk. Hittar oss etter hva det hent i rysfjellskapen, så suttar vi det hon tampa. Heimastøyslauen vel ikke ordentlig heimila i grunnlovene. At avsetta skatt i fargen ikke ordentlig heimila i grunnlovene. At det drottning samband grunnlovene til underrytte føresk lauarmål jo heller ikke heimila i grunnlovene. Men jeg gjør det. Det vil si, jeg ble kjent av at drottning til å underskue lauer. Til samme grunnloven det bare drottningen eller regenteren som kan underskue lauer og stefas av lauer. Det gjør vi som lagmenn i fargen. Så jeg ble kjent av at drottning til å underskue lauer. Og jeg kan lykke skøyte på at det her kvært henter 8-politiske økene. Ta vidt nå lovtaket aktivt. Det henter en rikva. Vi sutter interessene for Øtlandhamsens tjauen. Teg vilja släppa till färjar, vilja göra sig bemärstan, vilja hitta okon. Och då höjres ut i heime, ja färjar ett toppmoderna samfälle. Folk har ganska hildet till att vi ligger uppe under far norr. Alltså ta teg av er här och säga att det är för samfälle vi det här. Teg beundra okon. Gås i himmelsens namn har det klar uppbyggt det samfälle. Jag pleier att säga att ja, men det tror vi har haft en styrke og en sterk om fellesskapet, rydsfellesskapen, som er stålande og punter, jeg vet kommet så lenge som vi kommet. Vi skulle ikke være smed i en sånn samband som kan fortelle for i omheimen og for i farge folket. Jeg vet det mest framkomna og det beste samfunnet i heimen som vi har oppbyggt og i rydsfellesskapen. Hine røyna fyrirkiklokken alt blir betur tar vi takk okken ur rydsfellesskapen. Her en rukande avsamt.
Självan skulle vi inte lätta oss ivstyr och så vidare. Men vi har ett toppmoderna samfälla som vi har uppbyggt i rutschfällskap. Och vi har närmast ville säga att det största frälsen näkar kan inskja sig som personer, som folk. Kvärt är frälse? Frälse är väl det personliga till uppleva. Och här menar jag vid av Heimsens största frälse. Nu ska jag inte bli något formansröva, men ja, att det aldrig var Edmund så inlägg. Och så alltid jag så ska jag få kött och jögnet här, men det är som nämligen kom vi här innanför äldrerökten och så vidare. Jag hade det fantastiskt och heter utravet här som vi arbetar vi i Vaxtra Forum att ta sig kvar skulle vi utveckla i framtiden. Hur skulle vi stadigväck utbygga åkara samfälla och få det bästa på sig ur och få man ser framtida vinner upp att stanta och att ta en öken är tacknen, möjligheten är tacknen. Och här må man säga att vi så fick ett modell här i det. Jag visste faktiskt inte alltid att jag var så långt fram i skolan och att jag Øysten hugsa og ut i stora heim att göra det samma och att följa ett pilotprojekt för Jesus. Det är ju fantastiskt. Och han säger det bara stod grunden till att han kom till följar var att det var stått från tankarna till avgörarmyndlöjkan, till myndlöjkan. Det var så vitt. Här var vitt halt ofta följarna. Det tycker allt för länge att jag får tingene fram politiskt. Som vi minnas till många system i USA eller i ES eller vad det skulle vara. Så är vi så reellt tattare än man är i Öronlondon och när tingre kommer jöknum hvis du inte är utav rött och kanalerna. Så har du ett Øysten Magna Mår som är här och säger till ja men vi är det bästa land i Heim. Det är ju fantastiskt att få stäffest. Utifrån att de barometer man matar här så är vi bästa land i Heim. Vi är ju rättliga väl nögt vid det mesta. Men så kommer det något. Det var en annan iverväkten. Och så kött att det diga sig Øysten här hemma till åkken. Och det må jag säga är harmeligt om så man säger. Men i halvdje oss allt av vid i färgen här rymeliga sådana livsvänner. Självt om vi Øysten vill ha tidsen och i tog att vi fär in och eller arbetar mer och mer och är stillstandande och så eller sittande för det mesta. Men allt som är på mest ju som man säger till det är samband är gott för salarhälsorna. Så ju fler vi får in i sambandet ju bättre blir salarhälsan. Det må vara ni så. Nu kan ni lycka, nu ska det förränta, men jag må lycka täcka åt. Så det är det här, och synder tror vi att det här, det är inte täcka vad de säger, men det är det som de gör som täller. Och här är det så just att ofta vill måla en mynt ut i milen och så vidare, ja men sambandslockren, han hever inte mål, alltså han är bara lackman och så är inte mer något värst, hittar bara så smått röjer. Och sambandslockren ger ju för en för att få lackman och så vidare. Hej jag så efter bara undanfarna samgången. Så kan du säga att han lytte flocken till samgången. Han hej bäge vinnermål och åtanrygsmål vid en landstyrsman omframt en annan landstyrsman. Tar han är två landstyrsfolk vid utbyggnadmål. Tar sig utbyggnadmål och vinner och åtanrygsmål. Och nu är det så högast allt en flockor en liten flockor i åkara samgång som hever menta åtanrygsmål. Men bara ett landstyrsfolk. Så ta mynte man röna med alla och ta söva man säger hon är inte alla sannolikt. Jag aldrig själv att och jag struttestöjsen för jag få kan man säga skränka omröje tja de lite flocken och det ska helt inte vara så ta man av en jaunva och i kvar målsöks man omsitt. Och målsöks som sambandslocken omsitter hälsomål det var ett störst inskriv vi hade att omsitta det målet då vi får in i välen vi vidgerar trickson nummer 8 och det alla vi där för ut i värst. Och vi har här till klara det. Vi har räfest, tror jag det. Vi kommer att fortsätta lösna. Det tror vi vill det. Om kvarus vindmalareie, som Magnus Aspen grötte fra här, är ett gigantiskt bra. Men som sagt, som jag inte är vi av dövra, vi är och kommer in av Kausabrunna. Nu brukar kappröra terminologi nattor. Vi har hälften efter räckva. Och vi är inte kommande mål, men till nu vi skulle ta oss samman och om vi måste stanta samman. Jag klarar inte ensamhatlar, jag må ha folk vimmar. Jag ska bruka vinstra vång, jag ska bruka vinstra back, jag ska bruka mierna, jag ska bruka värgerna, jag ska bruka allop, jag ska bruka alla parstar. Vi skulle bruka alla parstar i
vi skulle sälja det bättre, vi skulle handla, och det här var vi gjort, och vi skulle sälja det bättre, så trycker vi på att vi kommer första mål, ta väl och ena för rätt. Tack för det tid, och vänande suttjas vid flera åkon i kväll. Tack för det.